nu är alla välkomna till 1970. Och Roger Nilssons fina dagbok. Ska du hålla på och krama den där burken så att det låter hela tiden här nu, eller? Jag bara tänkte att det var från den tiden, att det skulle vara lite tidstypiskt. Okej. Cuba-Cola är väl inte från 76, är det? Marcos t-shirt är ju tidsenlig. Ja, nej, men den är inte original. Det fanns inga sådana här t-shirtar. Den är ju från affischen. Ja. Ja, den är från affischen 76. Men vi har ju inte kommit dit ännu. Nej. För vi ska ju börja med den här serien. För 75 var klart. Ja. Och så kom Roger fram med den smarta idén att det blir 3 månader i stöten den här gången. Inte 4, för att 4 var lite tufft. Men egentligen så är grunden inte att det var för jobbigt. Det finns en logisk anledning till att det blir 4 avsnitt. Du vill göra spänning i det hela kanske? Ja, men det är lite start och stopp på olika eror nämligen. Efter var 3:e månad. Okej. Oj. Det är ju inte så att vi berättar så här jättemycket om oss. Men så därför så avslöjar jag nu att Roger har ju ett utbildningsuppdrag hos sin arbetsgivare. Och det betyder att man måste vara väldigt pedagogisk och lägga upp saker så att så många som möjligt tar in grejer. Inklusive mig då, där jag sitter. Det måste vara pedagogiskt för mig också. För annars sitter man där och tänker, vadå 17 februari? Ja, men det snöade. Men om man tittar så här från januari till mars. När mars är slut så slutar ju Alive-turnén. Nej, vad tråkigt. Sen drar det ju igång i april igen i Kanada och Europa. Och det håller på fram till juni. Det är nästa 3 månader. Sen är det ju juli, augusti, september. Då är de ju på Destroyer-turnén i USA. Och sen oktober, november, december så är det inspelning och Rock'n'Roll Over-turnén som drar in sen 77. Just det, den kommer ju där också. Ja. Så att det finns en logik i de här 4 avsnitterna. Vi stänger liksom dörren varje... Jaha, du har tänkt till? Ja, det är väl klart. Aha, okay. Jag försökte sälja in det här nu, Marco. Förstod du inte det? Nej. Du babblar så mycket som politiker, och det gjorde du i förra podden vi gjorde också. Du sarvade runt där och som en politiker och kom aldrig till kritan, eller vad fan det heter. Men då har jag ju en liten fråga till dig, Roger, som vi nu ska vara pedagogiska. Man åker ju till Europa under våren, alltså inte i det här avsnittet utan i nästa avsnitt. Ja. Och då händer ju väldigt mycket saker. Betyder det att den podden som kommer efter den här, där du presenterar nästa kvartal, betyder det att den kommer vara otroligt lång? För det finns så mycket att berätta. Nej, för du får inte vara med, och då låser vi in dig i garderoben, Bernt. För vi ska inte höra när du klagar igen på konserten och allt det här. Europadelen i Sverige har ju en andra planer på, så vi kommer inte fördjupa oss i det på det sättet. Han vill göra någonting stort. Ja. Ja. Men då bjuder han in speciellt inbjudna gäster, och vad jag såg på listan så var inte Bernt med på den listan. Det var bara jag på listan. Ja. För att det stod Bernt klagade på publiken. Nej, jag trodde vi i det avsnittet kommer att prata om när man snodde passen av både Peter Criss och Ace Frehley för att de hade en förmåga att försvinna efter spelningarna. Men det kommer han säkert Men eftersom vi rotade lite där så tänkte jag, innan vi drar igång så vill jag backa lite till 75 igen. På grund av att annars kommer inte jag komma ihåg det här i nästa avsnitt. Så det är därför jag öppnar den här dörren nu. Eftersom de ställde ju in Europaturnén då på hösten 75 och flyttade fram den till 76. Vad hade hänt med Kiss om de hade skitit i Europa 76? Hade de slagit igenom då på det sättet de gjorde? Ja, men om du tänker efter tiden, alltså nu kan vi bara se backspegeln, men tidigast de skulle kunna ha varit här sen är ju då i juni 78. Hade Poster lyckats hålla liv i Kiss i 2 år till? Bara med bilder. Ja, men det var ju bara gamla gubbar som var där 76. Titta på Bernt, han var ju gammal. De riktiga hardcore-fansen, de var ju 9 år. Ja, men om Grönan inte hade... 10 år när Kiss kom till Gröna Lund. Ja, men om Grönan inte... Om Grönan inte hade varit... Ja, det spelar ingen roll. Du ser ju Kiss vart stora ändå. Jag var inte på Gröna Lund. Du var inte på Gröna Lund.
Det var ju bara några fanatiker, Grönvall och Bernt Månsson, Anders Tengner. Samtidigt så sprang jag på Grönan och bara, det här spelar Kiss. Jag har varit på de ställena på Skansen också, vid vd-kvarnen, och suttit på samma ställen som alla andra. Men då hade du varit på andra ställen istället. Så den där frågan, de hade blivit stora. De hade påverkat oss för mycket redan. Ja. Det här är en oerhört intressant fråga. Jag vill påstå så här. Vi har Hans Hartvig, han lever fortfarande, vi skulle kunna fråga honom och se ifall han kommer ihåg. Men jag tror att det hade istället blivit andra artister. Därför att Hartvig hade en förmåga att... För att om ni minns så finns det... Nej. Marco. Det finns ett band som heter AC/DC. Och de blev jättestora i Sverige tack vare Hans Hartvig. När de gör ett med Angus Young, ett mycket spännande reportage. Bland annat på Skansen. Ja, men ni glömmer ju den här viktiga frågan. Vi som är hardcore-fans nu för tiden. Vi var inte på Gröna Lund. Nej, men om vi fick inte gå på det. Vi fick se bilder i poster och vi var nöjda. Vi dreglade åt dem. Vi fick se Kiss. Så att det hade funkat ändå, Bernt. Så det där är jättekonstig ställningsfråga att det inte hade blivit någonting. Det hade blivit AC/DC. Nej, jag hade inte blivit AC/DC för allting låter likadant. Men Runaways då som kommer? Nej, det var inte lika stort heller, Bernt. Nej, med skärp. Du kan ju inte jämföra med en bloddreglande nivå. De hade ju säkert slagit jättestort i USA, men hade de tappat Europa, tror ni? Nej, de hade inte tappat Europa. De hade kanske kommit istället 77, 78 där. Ja, men det hade inte... Juni 78 är den tidigaste tiden. Ja, då hade de kommit juni 78 i sådana fall. Och det hade varit jättestort. Då var de ännu större, för då hade vi småglink kunnat gå på det där också. Då är vi 12. Ja, vi är 12 och då kan vi gå. Och då är de här gamla gubbarna som Bernt, Anders Tengner och Nalle Paulsson. Bort med de där gubbarna. De är huliganer, de ska inte vara här överhuvudtaget. Ja. Jag kan ju berätta om 1975 då jag satt inlåst. Men ska vi dra igång då med januari 76 då? Ja, nu drar vi igång. Ja, då januari 76. 1 januari. Vad händer då? Vad händer då, Roger? Då har de ett temporärt datum från konsert i Baltimore. Och den dagen skriver Rolling Stones en recension av Alive-albumet. Oj. Och den var ju väldigt negativ, den artikeln. Varför då? Jag har ju översatt vad de har skrivit, så att det står så här: Kiss på scen skulle möjligen kunna vara måttligt underhållande i ungefär 10 minuter. Men på skiva utan effekten av granna målade ansikten och scenteater måste bandet bedömas enbart för sin musik. Den är fruktansvärd, kriminell, repetitiv och dundrande monton. Ja, den är ju repetitiv och den är fruktansvärd och den är dundrande monoton, men den är helt underbar ändå. Roger, vet du vem som har skrivit under den artikeln? Nej, det har jag nog inte skrivit här. Men... Det här låter väldigt mycket som Erik Hörnfeldt. I Rolling Stones Magazine. Det kanske är som så att han fick ett specialuppdrag den veckan. Du har ju Erik Hörnfeldt, du har Måns Ivarsson, sen så har du motsvarande journalister i Göteborg och Malmö som jag inte kan namnen på nu. De kanske har fått en recension därifrån. Men hur gamla var de här gubbarna egentligen som recenserade? Det var lite det jag var ute efter. Är det samma generation? Och sen är det som så att Kiss har haft ett väldigt besvärligt förhållande till Rolling Stone Magazine i alla tider. Ja, men vi pratade lite om det här på 75 tror jag vi gjorde. Att de i princip hade ju bara reklamen för sina nya plattor och turnéer. De var inte tillräckligt fina. Det är ett barnband. Så kan det vara. Och att de inte var vad är det heter? Nu sa du barnband. Jag tänkte på de har inte kommit in i de fina rummen än. Eller var det inte tillräckligt mycket svampar då? Nej, det var en mellanperiod. Det var i slutet på 60-talet. För det här är ju en totalsågning alltså.
Ja, men det är väl inte så konstigt. Så där brukar det vara. Underhållande ungefär i 10 minuter. Men jag tror att han har ju ändå lyssnat på hela skivan. Vad vi vet. Ja, såklart han har gjort det. Eller han har gjort en bluffis här. Och han kan ju titta på omslaget. Där är de ju målade. Men vänta, det här är... Ursäkta att jag tar upp den här boken igen. Men boken Snöret, som har recenserat en hel Kiss-konsert utan att ha varit där överhuvudtaget. Det går alldeles utmärkt att göra det. Lars Pettersson gjorde det och den här journalisten på Rolling Stone har också gjort det. Men därför är jag lite så här nyfiken på, och det är säkert någon, i synnerhet någon amerikansk man grävt ner sig på, vad var grejen mellan Rolling Stone och Kiss? För att om du går fram till i samband med att Eric Carr dör, och då skriver ju de återstående medlemmarna ett öppet brev till Rolling Stone och klagar på att de faktiskt inte brydde sig om deras trummis. De skrev ingenting om honom. Nej, för det betydde ingenting för dem. Nej, precis. Nej. Kanske bara att det inte är tillräckligt kredit att skriva något positivt. Men vissa musiker ska du inte, och hårdrock faller ju i den kategorin där du inte ska skriva positivt om. Men riskerar man inte liksom att klanka på Kiss-fans så de inte köper den här tidningen? Men Rolling Stones är väl inte för oss? Då kör vi 3 januari. Vad hände 2 januari då? Ingenting, vad jag vet. Okej, då kör vi 3 januari. 3 januari så är det ju då Live som hamnar på 15:e plats på Billboard. Och så klagade han på den. Och så hamnar den på 15:e plats. Fy fan, jävla gubbe. För Rock and Roll Night-singeln Live når ju 17:e plats på Billboard. På Billboard, hörde du det? På riktiga Billboard, det som du älskar. Ja, 4 januari så börjar ju då inspelningarna av overdubs och sång på Destroyer-plattan. Redan? Ja, de är redan där alltså. Ja, den ska ju ut snart. Ja. Ja, det är häftigt. Har ni tänkt på en sak med när vi pratar med overdubs och alla sådana här extra grejer, inte bara gå in och spela in en skiva som många tror, att man går in och så, men vi har ett gäng med låtar här, nu spelar vi in dem, har vi en producent, har vi en tekniker, vi kör. Allt det här jävla hantverket som är runt omkring. Men det gör man ju i tiden. Ja, men jag är inte musiker så jag kan inte svara på det. Men vad jag ville komma till, det handlar ju om att det var sån jävla fart på den här analoga tiden. När man väl var klar med vad det var, overdubs eller vad det nu var för någonting, så gick det ju fort som fan att trycka upp flera miljoner skivor. Det var liksom ingen hejd på hastigheten. Vi har ju pratat även om att man pruttade ur sig 2 album per år och turnerade och skrev nya låtar. Men just det här korta tiden som är, för idag, glöm att få ut en LP-skiva på några veckor. Det finns inte. Då drar vi till 10 januari, för det händer ingenting mitt emellan där. Det är väl antagligen overdubs och sång fortsätter ju spelas in under den här perioden. Du stod inte där utanför och tittade vad de gjorde? Nej, jag gjorde ju inte det. Okay. 10 januari så går ju Alive upp på 13:e plats. Den går upp 2 placeringar på Billboard, och Rock and Roll Night-singeln går ju då upp till 15:e plats. Så den går upp 2 placeringar också. Och Cashboxen når singeln 19:e plats. Men den är ju... Varför når de på olika... Vad hittar de? Har Cashbox vissa butiker och Billboard andra? Jag förstår inte det där. Jag ska försöka briljera här att han sitter med infon. Vi kan översätta det till svenska förhållanden. Kiss hade ju... Nu kanske jag generaliserar lite, men det bjuder jag på. De hade ju ett problem att gå upp på topplistorna i Sverige. Och jag frågade de skivaffärer, för jag hängde mycket skivaffärer under den här tiden. Och jag frågade som till exempel om nu Skivfabriken eller Wolfis eller vad det nu hette på den här tiden. Ifall de sålde LP-skivor med Kiss. Fick de som tog reda på försäljningen på de här, fick de rätt på de här plattorna som såldes? Nej, fick de inte. Därför att de som, på den tiden så antingen så ringde man in, eller om de ringde till de som gjorde topplistorna. Och då snackar vi om stora Åhléns till exempel, Åhléns City. Hade de sålt sketa mycket Kiss-skivor i förhållande till allt annat, då hade de gått upp på listorna. Ja. Men alla de här andra, nej. Och sen så fanns det små butiker när du pratar om alltså. Ja.
Och sen bara för att blanda ihop det här så pågick det ju parallellimport samtidigt. Det var ju inte bara svenska pressningar som såldes i de här små butikerna eller i stora butiker, utan det kunde finnas amerikanska pressningar därför att vi som Kiss-fans under den här tiden, vi ville ha USA-pressar för de lät bäst. Och de kom ju aldrig med. Så jag är jättenyfiken på hur många album som egentligen såldes i Sverige under de här åren. Bra, Bernt. Då hoppar vi fram till den 13. Det här är en riktigt intressant dag. För det är då de gör den här fotograferingen i A&R Studios i New York och där debuterar de då med Destroyer-kostymerna på de bilderna. Just det. Och det här är den dagen de spelar in orkestrarna med de här barnkörerna till Great Expectation med Brooklyn Boys Chorus. Brooklyn Boys Chorus. Ja. Chorus. Ja. Med tanke på också att de kommer inte använda de här dräkterna för om ett halvår typ. Men man måste ju testa dem att de funkar. Sen gör man förbättringar på det. Beta-versioner. Du vet, det är som Formel 1-bilar, de blir uppgraderade. Ja, innan de börjar med hardcore-grejen. Ja, de blir lite annorlunda framåt. Ja. Jeans utrustning får en helt annan färg, får du tänka på. Den var ju mörkare första upplagan på hans... Mattade. Den var matt. Och sen hade den mörka fält. Precis. Den var tonad så här. Tonad airbrushingen då. Mm. Och sen blir den ju inte tonad. Men det är ändå intressant att redan tidigt i januari att de nya dräkterna börjar komma på plats. De måste ju ha lämnat den här Alive-eran redan här egentligen alltså. Ja, de har ju börjat design. Du vet, det här är när de är klara dräkterna. De har ju provat dräkterna säkert i december. Och det har ju designats, för det ska sys ihop. Du ska designa ihop. Och då har vi vad hette han nu igen? Gesappel, vad hette han igen, den gubben? Jag kommer inte ihåg det. Fan. Som tog upp honom. Ja. Ja, det är konstigt, för det är en podd som inte är populär. För folk verkar inte gilla att han var homosexuell, han som kom på dräkterna. Marco, då gör du som så här att just nu i det här ögonblicket så ser vi en bild på... Ja, då ser vi på en bild. För att det är rätt så intressant, för att han vart ju tillfrågad och göra dräkterna och designat. Sen är det andra som har sytt upp dem, där vi känner hon som har sytt. Vad hette hon, kvinna som är väldigt känd och har haft sin etikett? Hon var ju sömmerska tillsammans med en annan kvinna sen också. Som sen hjälpte de till lite på Love Gun-dräkterna, och då har de gjort... Både på Destroyer-dräkter och Love Gun-dräkterna, när man läser, så har de gjort förbättringar. Men de har fått ett grundkoncept som de ska följa från början. För det är ungefär som på en reklambyrå. Du får ett grundkoncept, sen gör du ett original, och då måste du kanske förbättra vissa saker lite annorlunda. Men grundkonceptet har en man som får väldigt bra betalt, jämfört med de som gör originalet får inte lika bra betalt. Nej. Så att det är den vägen man jobbar då. Så att då har de nog säkert jobbat, säkert från november kan jag tänka mig redan. Det måste de ha gjort 2 månader och det här är början av januari. De har redan dräkterna på sig. De visade fotografering och alltihopa. För de såg ju, jag har för mig att Ace Frehley hade väl andra dojor här på sig. Jag har för mig att han har mörka svarta dojor. Men det är väl beta-versionerna helt enkelt. Ja. För det som ni också pratar om är ju en grej som, jag vet att man snackade om det här förr, man gör inte det här längre, utan man pratar om dräkterna och hur pass mycket påverkade bandets medlemmar dräkterna. För att ett tag under den här tiden så snackar man om att i och med de här blivande Destroyer-dräkterna så hade Kiss inget eget inflytande, utan det var management och sen de som designade och sen var det bara gilla läget, och var det som så att de var opraktiska eller de var svåra att liksom spela i, men då korrigerar man de bitarna. Om jag säger så här, Paul, Gene och Ace och Pete, jag tror inte de hade så mycket att säga till, för de klagade ju. Ace har ju han tyckte ju inte om Destroyer-dräkten. Han tyckte bättre om Love Gun-dräkten till exempel. Och då betyder det att man inte har haft något inflytande egentligen. Nej. Han tyckte om Alive-dräkten, men inte Destroyer-dräkten, och sen gillade han Love Gun för den var luftigare och sånt här, och det var enklare på ett sätt att ta på eller om det är ännu enklare, nämligen att
de hann fan inte, det fanns ingen tid att tänka. Nej, de kanske hade inputs och sånt här, men de hade ju de här kreativa, Sean Blaney som kom med idéer och sen hade de den här inbokade gubben där och alltihopa. Så att då fanns det ju redan många och sen fick de väl ha input, för det vill ju Kiss själva alltid hävda att de har haft input, men läser man mellan raderna idag alla böcker så förstår man att de hade inte så mycket input. Inputen kom väl, vad kan det ha kommit? Är det där 80? När det börjar knaka i fogarna på alla sätt och vis. Och då börjar inputen komma. Men kan det här vara en stressad grej också när Alive helt plötsligt blir en hit också? Och shit, nu måste vi släppa upp. Det kan ju vara så enkelt att man inte hade räknat med att Alive skulle bli en hit. Alive blir en hit. Och den räddar skivbolaget, som man har sagt, att den räddade ju Casablanca. De fick pengar till idiotiska diskoskivor som inte gjorde någonting nytta alls. Men den där It Thanks Good This Friday som var en stor flopp. Och så att jag tror att de var så inne i sin... De hade nog som ryssarna så här 15-årsplan att jobba med. Så du menar att det här med Destroyer-turnén, att det skulle bli en ambulerande liksom scen som åkte runt och var redan planerat, oavsett vad som hade gått med Live. Sen kanske man hade mer bråttom och för att göra det pampigare och större än vad man hade tänkt sig tack vare succé med Alive. För att vi vet ju att Alive är ju fortfarande en rätt så enkel scen jämfört med Destroyer. Där är det ju väldigt komplicerad scen. Med det här de här kratermattan som var i början. Som också då ska packas upp och packas ner samma dag. Det var mycket mer komplicerat. Med större ljusriggar och alltihopa sånt här. Och då fick de ju sparka folk också och ta in helt annat. Så att jag kan tänka mig att storheten vart där att när man har märkt att den här jäveln stiger och efterfrågan på bandet kommer, då blir det ju roligare för bandet och då vågar man ju samtidigt satsa på den här konserten. Shit, det här var ju stort. Ja. Var man medvetna om vilken stor succé som Alive-plattan skulle bli? Av den enkla anledningen att de 3 första sålde inte supermycket. Kiss var ute och turnerade ständigt. Men det brukar ju ändå resultera i att turnerar man, i alla fall på den här tiden, turnerar man, då säljer man skivor. Och tittar vi på topplistorna, kanske inte. Och sen så kommer Alive-plattan. Och jag är så jävla nyfiken på den här hypen som blir. För att det tog ju ändå ett tag innan det liksom smällde till och folk började köpa skivan. Och allting gick ju mycket långsammare på den här tiden. Det vill säga vi hade inte sociala medier, utan kunskapen kom ju liksom, det gick ju från mun till mun. Men du får inte glömma den här grejen att det är fortfarande ett vuxenband. Alive då är Kiss fortfarande ett vuxenband. Ja. Det är en äldre publik. Men i barn kommer vi 76an. Vad var det som gjorde att den faktiskt smällde till? Med tanke på att de 3 första plattorna inte sålde speciellt mycket. Vad är det som gör då att de borde ha köpt de gamla plattorna, de som gick på de här konserterna. Och sen så kommer liveplattan. Och det tar några veckor innan det smäller till. Det måste vara någonting som liksom kickar igång. Man kan säga att det var reklam på amerikansk tv. Nej, det tror jag inte. Det kan vara skivspelningarna. Nej, det tror jag inte. Det måste finnas någonting mer. Någonting som vi har missat. Jag tror att det är de som har gått och sett konserterna. Som får sin konsert i vardagsrummet helt plötsligt. Mm. Det var jag tror att det är så pass enkelt. Ja. Men varför inte studioplattorna? För det är live. Men om vi säger bara så enkelt att Alive ser väldigt bra ut. I sin paketering. Och den ser ju maffig ut, de ser hårda ut, det är heavy metal på omslaget. Det är norsk dödsmetallsbandskänsla där de står egentligen. En demon och en Starchild och Space McCartney. Så det finns ju mycket. Och vänder du på hela skivan så ser du en jättepublik.
som egentligen inte stämmer med verkligheten riktigt. För att det var den första konserten där det var en jättepublik på. Det var där. Ja. Det var 12 000 där på den. Ja, så att det blir ju förförd, och de ska ju de har ju förfört en äldre publik. Det de sätter igång och förför, det är ju oss som är unga, Roger och mig. Ja. Vi upptäcker Kiss. Jag får ju min första Kiss-skiva 75. Och det beror ju bara helt och hållet på att det är en image som jag faller för. Jag ser dem i poster, jag har mina vanföreställningar och tror att det ska vara det och det och det och det. Och Hartvig lurar på med den ena storyn efter den andra. Och det har säkert varit amerikanska tidningar också. Och mystiken att man inte vet hur de ser ut. Ja, det blir ju en spänning som byggs upp. Men det är den här kritiska massan som jag är ute och far efter. När börjar plattan att sälja av sig självt? Nej, inte när. Hur kommer det sig att... Men om jag får bolla tillbaka till det Marco sa, det här att de har säkert börjat i november redan och planerar det här med dräkten och det. Alltså Alive kommer i september. Och den tar ju fart då med försäljning någon gång i slutet av oktober. Det känns som det här är något så här påruschat för att... Nej, de hade ju, du sa ju i förra avsnittet att de hade Bob Ezrin redan klar för nästa skiva. Kommer du ihåg det? Ja, det är sant. Ja, men det var innan Alive kom ut. Men jag tänker på scendräkterna. Men det var ju Kiss koncept att ha nya scendräkter varje gång. Det enda stora skillnaden är egentligen att från Hotter Than Hell till Alive-dräkterna så är det ju ett stort steg. Det är ett jättestort steg, för då har du förfinat konceptet. Du har tagit in kreativa människor som har skapat den här visionen som vissa har utav bandet. Och nästa steg då är naturligt att nu går de från band, nu ska de bli de här karaktärerna. Det är det egentligen de blir. De blir ju från 76 så är de ju The Catman, Spaceman, Starship. Och för det är det som står, det är väl det de har skrivit under på Alive också, The Demon och sånt här. Att det är där vi får karaktärerna och de blir ju superhjältar. Omslaget är ju superhjältar. Men tror du det vet du väl själv när du har sett Destroyer-omslaget? Ja. Oj, det här måste vara världens största band. Ja, det är världens största band. Ruiner och allting. Men tror ni att de hade räknat med att Destroyer skulle bli deras genomslag? Och Alive vart det av en slump bara då? Troligtvis hade de nog räknat med att Destroyer vart det mästerverk som det vart. Det beror väl nog på Bob Ezrin. Ja. Att han tar ett steg och överraskar bandet. Och det har ju funnits, som man vill ha in honom, då har man ju gjort ett medvetet val. Ja. Att det tanken finns, vi måste kanske ha någon som hjälper oss att ta nästa steg. Absolut. Och sen har man ju sagt den ena bortförklaringen till den andra när man tog nästa steg och plattan kom. Nej, det är inte riktigt vi. Och sen vart en hit. Ja, och sen började skivan sälja och den vart en kultklassiker, omslag. Ja, men då ska allting helt plötsligt vara en Destroyer. Ja. Så att Kiss är ju, de vänder ju alltid kappan efter vinden och det får du ju facit av på 80-talet. Ja, där är de ju kappvändare så det är läskigt åt det. Men det är en intressant historia i varje fall. Ja, det är det. Ja, jag tror att vi måste göra en podd om de där veckorna. Jag känner det starkt, för helt plötsligt så, jag vet inte hur det är med er, men jag blir ändå lite förvånad över vad var det ändå som drog iväg på de här. Alltså hur fan kan de ha gått ifrån att de var populära de hade populära konserter, de sålde inga skivor och sen precis det som du säger Roger så kom det här souvenirpaketet. Ja, men hur når du ut? Det är det jag är ute efter. Men det är en annan podd. Ja, men hur hittade du Kiss? Jag vet att du hittade dem på Åhléns. Du trodde att det var japanare. Ja. Och det finns ju faktiskt, de har gjort en podd om han som designade den plattan. Och det var högst medvetet. Jättemedvetet.
För han gick igång på, för den här designen utav omslaget, det är han som fick för sig att det var kabuki-sminkning. Och det var han som spred den här kunskapen. Det har jag inte vetat om förrän nu. Det är skitlänge sedan den kom. Nej. Men det är ju någonting som har tilltalat då hela tiden. Ja. Och vi som är trogna från början har ju förstått det. Sen tar det väl lite större tid för stora massan att förstå det. Men det är ju inte så lång tid från 74 till 75, det är bara 1 år. Ja, men det går så jävla fort. Ja, såklart det går fort för att folk förstår det. Att Alive gick upp, alltså jag tror att det är en kombination av flera saker faktiskt, att den varit som den vart. Ja. Lite reklam. Det är en spännande skiva tycker jag. Och sen går det från mun till mun bland ungarna. Har ni hört Kiss? Ja, det är det här jag är ute efter. Ja, då blir det så här, hem till honom, Nisse där borta, han har köpt den när alla går dit. Så sitter ja, men när jag hörde den fick inte jag banda av den för hans brorsa var skitsnål. men det var ju, vi gick ju hem till personer som hade skivorna efter skolan. 10 man kunde sitta och bara digga liksom. Ja, vi hade inga telefoner eller någonting att titta på. Nej, och sen var det ju då så här, gick man till morsan bara, kan jag få pengar och köpa en skiva liksom. Så går man och köper. Är det tokigt? Ja, men det var ju, så funkar det för mig. Jag vet inte hur det är för alla andra, men så var det ju för... Det var nog för de flesta. Men i Sverige hade ju den här påverkan. I USA hade de sina rocktidningar. I Sverige hade vi poster. Vi får inte glömma den stora faktorn poster. Ja, den har ju varit superviktig. Ja. Glöm inte Tiffany. Men poster är mycket större grej för den där. Så att det är det stora, det är poster egentligen. Alla dessa affischer där du hittar och sånt här. Men nu måste vi åka vidare på resan här, Bernt. Nu lämnar vi dem med Great Expectations och allt där. Så då drar vi fram till 17 då. Det är ju bara 4 år därefter. Då tillverkar man en rough mix på vinylskiva på Record Plant. Ja, redan på Destroyer alltså. Oj. Så det går fort nu. Precis som varför gör man en rough mix? Är det man måste lyssna hur den låter på skiva eller vadå? Ja. Kan man inte lyssna på banden man har? Nej. Därför att du måste höra hur blir det på vinylen. Fick vi den som vi ville ha den? Och det skiljer ganska mycket från ett band, och sen när du liksom går från det här bandet och sen har en råmix, du testar och ser, funkar det här breda stora ljudet nu som vi har, eller måste vi göra någonting? Okej. De har ju inte mixat den ännu. Alltså, det står ju ruff. Ja, och sen, råmix. Och sen brukar det också vara att liksom typ alla bandmedlemmar får ju med sig en vinyl hem och lyssna på också liksom. Om man är nöjd med den. Ja, eller har instick sen framåt. Skulle vi kunna testa det här eller här? Och Ace märker, jag har mitt sol är borta. Ja, precis. Vad hände med det? Ja. Ja. Så att, och den dagen så når ju Alive 11:e plats på Billboard. Den går ju uppåt här nu alltså. Nästan topp 10. Ja, och singeln når ju 13:e plats på Billboard och på 18:e plats på Cashbox. Ja. Och det är väl inte så mycket att säga om. 18:e Cashbox går ju på Stures skivaffär och frågar hur mycket har ni sålt där? Det är de som registrerar Wolfies köp. Ja, det är Wolfies köp. Så är det, Bernt. Ja. Sen den 18 ställde de in en konsert i Eugene i Oregon, för Paul fick halsfluss där på eftermiddagen. Så då blev Kiss tvungna att betala $5,500 till promotorn då för det är mycket. Ja, det är väldigt mycket pengar. Ja, de kunde ju ha skjutit fram konserten, kan jag tycka. Men man kanske inte gjorde så då. Nej, det fanns inte i kalendern plats, Bernt. Nej. Annars hade de nog gjort det. Jag vet inte hur man gjorde 75, om man sköt fram det eller vad man gjorde. Eller så hade man inte lust att ha konsert, för det här är en konsertfri period precis där. Och så vi kommer ju till det lite senare här nu. Och så skyllde man på halsfluss. Den ska ta, Paul får ta det. Jag kan inte sjunga.
Ja, men man ställer in det på eftermiddagen sen några timmar innan konserten. Det är klart som fan promotorn blir förbannad. Vad fan är det här liksom? De glömde åka dit. Ja just men Paul har halsfluss. Då får ni betala oss. Ja. 19 januari, US Aquarium Weekly skriver då en artikel om Kiss. 20 då ställer de in en konsert i San Jose och sen är det Circus Magazine som har en intervju. Du skrev okänd anledning, är det inte halsfluss? Det kan ju vara det, men jag har ingen... Eller att man inte ville göra konserten. Det har ju gått så bra nu, så nu har vi lite pengar på konto så vi kan ställa in lite spelningar här nu. Ja, för 21 ställer de ju också in i San Francisco dagen efter. Men 20 i varje fall, då har ju Circus Magazine en intervju med det låter likt Kiss. Vänta, innan du fortsätter. Det låter ju inte likt Kiss att ställa in konsert, för man har ju haft ögonsjukdomar och allt möjligt. Och Stanley har uppträtt och håret har brunnit och allt möjligt man har uppträtt. Och sånt där. Så att det här låter mer som att man hade inte tid. Jag tror också att det är anledningen. Det här är små arenor. Kiss spelar inte på små arenor längre. Alltså du menar att de är stora helt plötsligt? Och då får Paul Stanleys hals ta det här. Jaha, okej. Ja. Och sen kommer de tillbaks på andra arenor och spelar fler människor. Jag har inga belägg för det här. Också det kan det vara. Ja. 22 januari ställer de in en även i San Bernardino i Kalifornien. Du missade 21 att de ställde in Winterland där. Ja, det sa jag ju. Jaha, sa du det? Okej. Jag sa just det var den okända anledningen. Precis. Men de ställer även in då i San Bernardino i Kalifornien 22. Sen den dagen så repeterar de på Careless Music i New York i 3-4 timmar då. För då har man ju inte haft någon konsert sedan nyårsnatten. Ja, det var ju bra efter halsflussen där. Det är duktigt jobbat. Man brukar ju vara lite halvkrasslig ett tag. Ja, för sen den 23 då drar man igång med konserterna igen. Då är man ju i Eire i Pennsylvania med ett förband som heter Filippe. Ja. Och det är något lokalt förband. Ja, det är något lokalt konstigt förband. Det kanske är lite grann som den här berömda konserten i Uleåborg som inte Helix besökte, och så var de tvungna att skaka fram ett band fort som fan. Finns det något hårdrockband i Eire, Pennsylvania? Ja, jag har en kompis som är med i ett band som heter Filippe. Kan de ställa upp med en dags varsel? Ja, det kunde de. Men alla vet ju vilka det är i alla fall i området där då. Ja, det borde vi veta om det är lokalt. Det är ett lokalt hårdrocksband. Det var ett backstage-pass här man kan titta på också då. Ja. Sunshine Production här. Och det är en arena som tar 6 000. Jag har inte antal åskådare som var där, så den är okänd. Och sen 24, det är den här tiden de här 3 cowboykonserterna kommer, 25, 26 och 27 januari. Klassiska där, just det. Och då den 24 så har de ju en presskonferens på Airport Hilton i Detroit för tidningarna ju. De börjar redan mjuka upp där. Det är det de förberedde sig för helt och hållet där. Och där fick de halsfluss, strategisk halsfluss. Ja, och Filippe och det var bara en värme-upp-show för Detroit-spelningarna. Det var när Kiss var som hetast egentligen mycket. Det var väl någon av de här vi såg med Alex, va? Ja, på Alex föreläsning där Peter Criss ser livsfarlig ut. Han spelar. Precis. Han ser farlig han är där. Jag kommer inte ihåg vilken dag det var han visade. Men det var någon dag utav där, och de är lika farliga de där dagarna allihop. För 25 nu är ju Alive uppe på topp 10, den är på 9:e plats nu. Och singeln då, Rock'n'Roll Night, går upp till 12:e och på Cashbox 17:e, så att den går uppåt på alla listor. Den gick upp en placering, Roger. Så nu är du som sportfånen alldeles här till det. Det är en placering. Ja, det är en placering. Ja, men det var inte mycket som hände. Men jag kan förstå vad det är som händer. Vi har pratat om det här nu, om Alive, och
att jag inte förstår när den liksom kickar igång från början. Men sen så kommer ju det som vi alla har pratat om, nämligen att man har gått hem till varann och sen så kommer ju julafton. Eller först så kommer ju Thanksgiving, men sen så kommer ju julafton. Ja. Och på julafton så var det många små 13-åringar som fick sig ett hårt paket. Men att du har fortfarande nu i januari en efterförsäljning där du har åtminstone tre spår. De som fick den i julklapp och som alla har gått hem till efter det. Du har skolkompisarna, de här populära som folk gick hem till förut. Och sen hembandning och sen så kommer de på att fan, den här vill jag ju ha. Men den säljer ju fortfarande 50 år efter. Ja. Och vi är så galna att vi betalar jättemycket pengar för den till och med nu. Jag har den precis utanför bilden här som jag inte tänker gå och hämta för den är alldeles för tung för det. Ja, så att den säljer fortfarande, Bernt. Men vi hoppar till 25 då. Ja. Då är de ju på Cobo Arena Detroit med Backstreet Crawler som förband. Och det är ett blues- och hårdrocksband. Och då är det medlemmar från bandet Blont som ni undrade om på den här skivan. Den där misstänkt skumma skivan vi hittar på Lilla skivmässan. Ja, och det enda de har gjort ihop med Kiss det är att de har spelat på samma konsert 23 maj 73 på La Motte Hall i Palisades i New York. Jag kanske låter lite irriterad på den där podden därför att man blir lite irriterad när man sätter lappar på skivor och inte kan förklara sig. När man själv är säljaren och inte kan förklara. Vad är kopplingen? Kan du förklara? Nej, fan. Det suger något fruktansvärt. Det här är kopplingen. Men då kunde han väl ha sagt det? Ja, men han hade ingen aning. Nej, men skriv inte sånt där då. Han påstod att det var... Att de hade spelat på skivan, det stämmer inte. Nej, det var medlemmar i, vad hette det här jävla bandet som Bernt förstörde för oss, som Kiss var med i först. Wicked Lester. Nej, har ingenting med dem att göra. Det har för mig att det stod det på lappen. Ja, det var jätteskumt och sen om man inte kan förklara, det var synd att vi inte fick han på bild där, Bernt. Ja, men det vill inte du då. Men det hade ju varit fint ifall Wicked Lester... Jag sa någonting väldigt dumt när vi hade stängt av kameran också. Ja, det kommer jag inte ihåg. Ja, jag för mig vilket jävla skit. Jag tänker ju på att vad de borde ha gjort med Wicked Lester-plattan, ifall den nu fanns officiellt utgiven, det är att det sitter en hype-sticker på där det står Ops, She med flöjt. Vi får höra lite Blonts och lite Backstreet Crawler med medlemmar från bandet Blonts. Well, I've been playing rock and roll now about 500,000 years, and the road to success might be called the Trail of Tears. Now I don't mean to sound bitter, no, I surely had my fun. It's not every day I gain a preacher's soul. Yes, the preacher fell from grace, 'cause he had to have a taste of a wealth and things. He's got power, he's got gold, but he doesn't have a soul, ain't it a shame? Ja, det var en ful skiva, kommer jag ihåg i alla fall. Ja, det var det. Va? Vad sa du? Den var väl ljusblå eller något sånt där. Det var inte vacker, det var väldigt 70-tal. Come on and love me. I'm a man, I'm no baby. You're looking every easy lady. You're good looking and you're looking like you should be good. You were distant, now you're nearer. I can feel your face inside the mirror.
på nästa dag där, Ja, då är det ju en klassiker till förband i alla fall. Ja, Rory Gallagher, heter han så? Ja. Eller Gallagher? Ja, Gallagher. Ja, ska det inte vara Rory. ett G? Jo, ska det vara det? Jo. Är det Ja, jag har verkligen? för mig att det ska vara ett G. Det stämmer, det ska vara ett G. Ja, Ja. inte C. Ja. Men han är ju otroligt duktig och där hade de ett fint förband. Men det är ju väldigt stor publik där. Ja, det är ju slutsålt allihopa. Sålt 3 dagar i rad. Ja. 12 001 personer. Det är mycket. Ja. Och så fick de se en törstig Peter Criss och alltihopa där. Och är det på de här showerna de kommer ut där fladdrande med Alive-skivan, de får de priser och sånt här? Ja, de får väl några guldskivor eller någonting. Ja. Vad är det där? Jag tror att det är och där. Kiss är jätteglada och alltihop. Vem fan skulle inte vara glad för det när man äntligen lyckas där? The roller coaster has begun, som de säger. Att nu snurrar det på här. Ja. Alltihopa. Så att och det är en klassisk affisch där också. Ja. För sen den 27 är det Rory Gallagher också med förband. Och sen har ju då konsertpromotorn, han har ju då en fest då efter de här 3 konserterna. Ja, smart jäkel. Mm. Sold out shows, ja. Ja. Han vill väl göra en fest för de här 3 sold out showerna. 25, 26, 27 januari. 11 PM till 2 på natten, Bert. Det hade varit sent för dig nästan. Men du hade haft Blund i ögat där. Fast 1975 när jag var 14 år, jag kunde ha dygnat. Inga problem. Det hade du kunnat dygna. Jaha, det kan jag tänka. Men det kunde man ju på den tiden. Jag skulle vilja säga någon av er dygna nu för tiden. Det gör ni inte. Ja, det har hänt rätt så nyligen. Men alltså det är ju 36 000 pers på de här 3 konserterna. konserterna. Det är mycket. Men det är ju där de får se vad som ska komma. Hur det blir, att det här blir helt plötsligt de stora arenornas band. Och kommer få smaka sen på lite bitterhet några år senare när det går lite fel. Ja, om vi säger så, på stora, när man tror att man är större än vad man är. Det är lite farligt. Ja. För sen 30 januari då är man ju i Mount Pleasant i Michigan då, och då spelar man ju bara för 5 785 pers. Då har man ju gått ner igen. Men det är utsålt, tänk på det. Det räknar med att är det utsålt så har de ju lyckats fylla arenan. Ja, absolut. Det får inte plats fler än vad som får plats. Nej. Som om någon konstig anledning. Så förbandet hette Hot Lucy. Ja, det är också ett lokalt band. Var det en het Lucy med i bandet? Eller har du hittat? Nej, jag har inte hittat någonting med dem överhuvudtaget. Varken bilder eller musik. Du tycker inte om de här lokala banden, du? Nej, men alltså, jag tror att de här mer är bara inkastade på något sätt. Det känns lite så. Ja, för Kiss kanske fick problem att ha förband med sig där. Ändå har väl de alltid varit snälla? Ja, men publiken kanske inte var så snälla. Nej, det är vi ju inte än idag heller, så att vi bryr oss inte om förbanden. Så att det är svårt det där för att vara förband. Okej. Ja, sen 31 är de på Hara Arena i Dayton och det är 8000 pers där. Den tar 8000. I Ohio. Ja. Leslie West, det känner vi igen. Det har varit förut. Ja. Det var på 75 vi körde Leslie West Band. Det är Bernts favorit, har jag för mig. Och det är utsålt där också. 8000. Ja. Oj. Det är ju Creatures Night-publik där. Ja. Ja. Och en rolig affischer också. Jag tycker den där är rolig som är lite nedanför där. Ja. Hara Arena. Ja. Tänk att de har Peter Criss med knivdolken där. Ja. Men han ska ju se grym ut. Varför använder man inte Alive-bilder? De kanske tyckte att den där var grym. Var inte det där med i promotionmaterialet från 75? Nej, det är nog äldre promotionmaterial. Det kan ju vara så här att vi säger att de har bokat in de här för ett år sedan. Eller ett halvår sedan eller vad det nu är. Och då har man ett visst promotionmaterial man har skickat ut som var aktuellt då. Och vi har ju sett här nu när vi har tittat igenom åren från 73 och framåt. Det har ju varit att vissa, de har tänkt, nej, den där kan vi inte använda. Vi gör en egen, vi gör en egen ful.
Ja. Men den där var ju väl rätt så snygg bild egentligen. Ja, men om du tittar på den konserten med Hot Lucy så är det samma bild, fast där har han kniven uppåt Peter Criss. Nu har han den neråt istället. Ja, titta. Men det dög väl för honom. Men den där är ju så här målad bild, Ja. Den där är tecknad bild. De har fått kniven så här, nu är jag redo. Ja. Ace ser frånvånande ut. Hallå, vad är jag? Stackars där. Nej, men han får ju en kniv i kroppen snart, det ser man ju här. Ja, men om ni tittar på den här från Har Arena så är det ju den här klassiska ramen som kommer in där, som till och med Kissing Time hade på sin första poster. Runt annonsen. Ja, de här farliga outlinen som påminner om någonting destruktivt. Men pojkar, det här är ju samma ram man hade på de här bubbelgumbilderna som kom. När var det? 78, 79? Destruktiva grejer. Ja. Ruggiga saker. Som det heter. Hemskt. Ja. Men 31 också så ligger ju Alive kvar på 9:e plats på Billboard. 12:e plats med Rock on Night på Billboard, och nu har den gått ner till 24:e plats på Cashbox. De glömde betala. Något sånt. Då blir Bernt glad. Ja. Då går vi på första. Nu är det en ny månad. 1 februari, då är man på Colosseum i Richfield i Ohio. Med Hydra igen. Ja, Cliffords favoriter. Hydra, just det. Ja. Undrar om man har hittat Hydra ännu, Clifford där. Jag måste promota Clifford där lite här, att säga. Han är ju en gosig gubbe. Med sitt skägg och allt det här. Och han håller på där och han gör upppackningar utav sina boxar. Jag satt och tänkte bara när det brukar komma upp så här. Han jobbar, går på konserter, skivmässor och packar upp lådor. Är det hans liv nu för tiden? Så kan det väl vara. Men och han sitter där och jag tycker den som ska sponsra honom med en ny kniv som är lite vassare, för den han använder är väldigt slös. Jag är lite rädd att han kommer förstöra sina paket. Och jag har för mig att han har öppnat en YouTube-kanal. Han frågade mig på namn och vi satt och lekte. Jag har för mig att den hette sen Cliffords B-sides eller B-sidor. Att han ville ta upp allt möjligt udda, för att han tycker det är jättekul, och han är väldigt duktig faktiskt när han sitter och pratar om de här skivorna. Och borde det inte heta Deep Cuts istället? För att då är man långt ner. Ja, han gör allt möjligt. Ja. Men det här är ju en klassiker också, det här som är från 1 februari med Hydra. En stor arena. Ja. Det är Colosseum. Den är inte slutsåld. Den tar 20 000. Det är 13 000 där. Men det är nog mäktigt med 13 000 pers i en inomhusarena. Ja, men 13 000 är mycket. Det är ju det är ju Globen fullsatt. Ja. Och nu har man ju en bild på första plattan. Ja. Men den är snygg. Den där funkar faktiskt. Den funkar. Men den här lite vågiga frisyrutklippningen där. Där de får tantfrisyrer allihop. Den är lite rolig tycker jag. Utom Ace. Ja, utom Ace som man ser. Och Colosseum har en väldigt mäktig logga. Den är bastant. Ja, nu de vill verkligen marknadsföra att det är en stor arena. Ja, den har ju formen som en arena. Ja, den får att det där är stort. Det är stort det där. Det är inte som jordgubben här i Stockholm. Strawberry Arena. Ja, 2 februari spelar man in introt på Detroit Rock City. Det här vem är det som... Är det Gene Simmons som läser upp nyheter? Eller så är det Bob Ösvind. Men Gene Simmons säger att det är han. Ja, och Bob Ösvind säger att det är han. Detroit, a Pontiac, Michigan youth was reported dead at the scene of a head-on collision on Grand Avenue this morning. The youth was reportedly driving on the wrong side of the boulevard when he struck a delivery truck and was catapulted through the windshield of his car. The driver of the truck is reported to be uninjured. The identities of both men are being withheld by local police. County legislators today are expected to rally to the aid of striking longshoremen in hopes of ending the 9-month.
Ja, vem tog mest vitt i näsan då? Bob Östling tog inte på Destroyer, det är därför på Elder tog han väldigt mycket. Ja. Det behövde han, för det var problematisk skiva. Ja. Nej, men det där är Simmons. Det är bara att lyssna. Det låter Gene Simmons, tycker jag. Ja. Så 2 februari gör man den, och ändå har man skickat skivan på första Rough-mixen. Ja, men den och då är är inte den här med. Själva. Nej. Va? Nej. Ja, Nej, för det var ju en rough. Det var väl helt enkelt en grej man kom på. Är det här man börjar lägga in alla effekter då? De här gråtande barnen i God of Thunder. Har ni hört, det finns en God of Thunder utan barnen? Aha, man ville ha de här plågade barnen med där. Det finns en. Jag har en God of Thunder utan barnen. Ja, den är inte lika läskig. Nej. Det här är ungefär som när vi gjorde en podd för några veckor sedan om ondskan. Ja, Nights in Satans service. Ja, och då hade vi med på affischen, så hade vi ju barn som såg jätteledsna ut och förvirrade. Ja, det är de barnen som sjöng på skivan. Ja, och tänk ifall de inte hade varit med på... Vet du vems barn det är? Bob Östlings. Ja, David Östling och vad heter den andra? Jag kommer inte ihåg vad han heter nu. De skriker ju där, när Gene plågar dem så och dreglar på dem. Åh, hjälp, säger de. Vi vill inte mer. Nej. Stackars barn. Men 3 februari sen, då började de ju mixa albumet. Ja. Så det här var, introt här var ju sista grejen. Det är nu man gör alla effekter och grejer då. Det är nu, det är därför man spelade in den här nyhetsgrejen. Vem kom på idén med krocken där? Oj! Vet ni, är det Bob Östling eller Kiss tillsammans? Jag undrar om inte... För det finns ju någon historia att det var någon som omkom på väg till en Kiss-konsert. Den grejen, det finns ju en historia där man hävdar att man vart... Dels att det ska vara en hyllning till den här personen, men ändå att det ska vara någon slags att man har blivit inspirerad av händelsen. Och det finns olika versioner beroende på vem du pratar med. Men bilkraschen är i slutet av låten, va? Ja, den är på slutet. För jag kommer ihåg när det här begav sig, så var det ju snack om att de skulle ha en bil som brakar rakt ner i scenen. Japp. Ja, det pratades i min skola också. Det var säkert något vi hade fått från jävla posten. Men det kommer en bilkrasch till. Var bodde du då någonstans? Tensta, Rinkeby? Ja, Tensta bodde vi där, och det gick Eriksborgsskolan där, och det var mycket prat. Jag och Mats hade teorier där. Det kommer in en bil och lyktorna lyser på publiken där, och det ryker och har sig, och sen... Ja, men det ska vara en bilbana så att den åkte ner och kraschade. Ja, det är väl den enda som har haft en bil och förstört en bil på scen. Det var ändå Williams. Hon har ju slagit sönder en bil på scen. Men då undrar jag, men det har ju bara varit under en konsert. Eller hade de så pass mycket pengar så att de kunde ha en ny bil varje konsert och slå sönder? Eller samma bil och slå sönder? Man byggde ihop skrothögen igen. För när Wendy och William slår på den så lossnar nästan alla paneler på en gång. Så puff! inte det här lite grann som på Stanleys sönderslagna gitarrer nu för tiden? De är ju preppade och de är gjorda för att de är billiga gitarrer. De ska gå sönder och sånt. Jag tror sen senare på Destroyer-turnén eller på Rock Roll Over, när typ väggarna rasade, en jävla frigolitvägg. Så är det ju, men det måste ju vara effektivt. Ja, men nu rullar vi vid. Då har de ju börjat göra ljudeffekter där då. Vad häftigt. Ja. 4 februari så är de i Milwaukee då och spelar för 6 500 där de tar in 6 266. Så här har man översålt igen. Är det gratisätarna som är där? De som inte har biljett och kan bara se Kiss? Milwaukee, det är väl rätt så stor stad, va? Ganska. Och vet du vilka som har varit i Milwaukee? Är det du? Alice Cooper och de här pojkarna som bor i en förort till Milwaukee. Vilka pojkar som har gjort 2 filmer. En kom 92. Jaha, du tänker på dem, Wayne's World. De är inne i Milwaukee, om inte jag minns fel. Eller? Ja, det där får när du säger sådär. Tänk på det. Point Black är förband. Ja. Det är ett stort band. Nej, för affischen är ju rätt så läcker. Det är ju Hotter Than Hell-affischen här. Och så är det Rock'n'Roll All Night Long with Incredible Kiss.
Incredible, otroliga Kiss. With special guest Point Black. Vilka fan är Point Black? Och de är specialinbjudna till och med. Southern Rock, Blues Rock. Hade du någonting på dem? Det finns. Well, now we're supposed to get all our protection from our shining boys in blue. Riding up and down our street, baby, they taking care of me and you. We pay our money in on taxes, you know we're paying out all their bills. Then they gonna throw us all in the slammer, baby, cause they say we're taking too darn many pills. I'm gonna move, find myself a safer place to pay. Now you hear what I say. Hey, I'm gonna move on, baby. I'm singing such a sad, sad song for such a free man. Ja, men det går vi vidare. Snygg affisch i alla fall. Det var billigt, 4,50 står det där. Ja, 5,50, 6,50. Det beror på när man köpte de här. Billigt. Ja. Det är en Daydream Production står det också. Ja, men det är de som är konsertpromoter. A Daydream, dagsdröm. Okay. Ja. 5 februari är de i Madison med Point Black igen. Oj. Det är 10 100 i kapaciteten, men det är 8 755 personer. Det är mycket folk. Det är mycket folk på de här spelningarna. Ja. Det här de bygger upp det där, Bernt. Nu. Men det är en väldigt tråkig reklamaffisch på den, tycker jag. Ja, det låter som en begravnings... Dane County Memorial Coliseum. Vi ska ha innesökstid här nu. Ja, fast det är många bokstäver i den affischen alltså. Det brukar annars vara se, Kiss. 650 a day of show. Jaha, det blir dyrare om du betalar samma dag. Ja. Okay. Det är 5,50 om du köper det förköp. Och 6,50 om du köper dem vid dörrarna på arenan. Vad står det här? Daydream Production presents Rock and Roll All Night. Det är incredible. Varför är det hela tiden The Incredible Kiss? Det är otroliga Kiss. Det är samma promotor på de här två konserterna. Men skriver man inte det när det är så här trollkarlar? The Incredible Joe Labero. Det är inga trollkarlar, det är ett rockband för fan. Men tänk om de är kvar. Det är Ultimate Horror Show. Men tänk nu så här, Marco. Det här med när de skulle ta bilder på första plattan och de trodde att det var cirkusartister och tog med ballonger. Ja, jag kände det. Fast här har vi kommit längre. Nu är de ju demoner. Ja, det är demoner. Det börjar ju här lite. Men de gör någonting annat också den här dagen. Ja, den dagen mastrar de i Destroyer-albumet. Då har han lagt på alla effekter och nu är det färdigt. Häftigt. Ja. 6 februari så kör de ju 2 konserter i St. Paul i Minnesota. Och det är på mindre ställen. Det tar ju bara 2687 personer. Men det är slutsålt. Ja, bägge konserterna är slutsålda. Och det är Point Blank där också. Inte Minnesotas svenskmarker i USA. Ja. Just nu så är det Icemarker, men det ska vara Sverigemarker. Ja. Jättemärkliga affischer i varje fall. Och så står det special Midnight Show. Det måste vara den här andra showen. De har lagt till den. Ja, det är därför de bara lägger över alltihop. Ja, för du ser den första är ju klockan 8. Sen drar de igång en 12 då. Då har det funnits en annons från början och så har de lagt till den här special. Vi drar dit en tejpbit. Det är rätt över ansiktet på Gene och Peter. Ja, så att Ace tittar på den. Nej, ska jag spela så sent då? Ja, han tittar uppåt där helt plötsligt. Och sen nu, de har en ordvisa. Come get kissed. Ja, kom och bli kissad på. Destroyer Live har varit med. De gillar att bli tysta hela tiden. Ja, det är fina grejer. För det står också att den 8-showen är sold out. Det står där på vänster sida. Så att det här är reklamen för Midnight. Ja, det är Midnight-showen. It's the Midnight Special. Stackars. Japp, då... Ja, 7 februari ligger Alive kvar på 9:e plats på Billboard.
Rock on Night rasar ner till 47:e plats på Billboard nu. Nu händer det tråkiga saker. Ja, och på Cashbox ramlar det ner till 59:e plats. Och sen är det Mark St. Jones födelsedag. Men han var inte ens tilltänkt till Kiss för den här tiden. Nej, det är ju tur det. Det är fint att du tar upp det i alla fall, tycker jag. Ja, visst är det snällt. 9 februari så är de i Salt Lake City med Point Black. Och det är en arena som tar 5,000 där jag inte har antal. Det var säkert utsålt där också, tror jag. Ja, så kan det ju vara. 11 februari då är de i Portland med Point Black igen. Och den arenan tar 13 000. Det var 11 000 där. Oj. Alltså det händer grejer alltså. Jävlar alltså. De säljer mycket biljetter alltså. Ja, det här är 12 i Spokane i Washington med Point Black. Slutsålt 8 500. Ja, det är mycket fortfarande. Är det där? Nej, det där är ju delstaten Washington, ja, precis. Ja. Spokane. Spokane. Ja. Och tidningen Free Scenes har ju en bild på Kiss på omslaget där också. Free Scene. Vad är det för typ av... Ja, det måste vara så här teatermagasin eller något sånt. Eller musiktidning. Vad hette de här som vi hade? Nöjesmagasinet. Hette den så vi hade i Sverige med så här? Det låter som något liknande. Det låter som något liknande som det. Nöjesguiden. Sånt där. Ja. 14 februari är de i Seattle, delstaten Washington också. Oj. Point Blank. Och den är slutsåld 2997 personer, så det blir ingen jättearena, men den är slutsåld i varje fall. Ja, det är på västkusten i alla fall, Seattle. Det är där borta. Det är långt borta. Det var de på förra spelningen också. Det är långt borta. Och samma dag gör Salt and Pepper en konsert på Pugkeeps med Eric Carr. Och nu rasar ju Alive till 29:e plats på Billboard. Aj. Folk är mätta. Ja, Rock on Night. Ja, men kolla vad som händer på Cashbox. Kolla bara. Ja, den går upp ner där. Nej, 61:a på Billboard och på Cashbox är ju singel på 57:e plats. Du har ju sagt, Bernt, att det är ju Cashbox ska vi inte lita på överhuvudtaget. Har du ju sagt. Men sen kommer det. Vilket nu. Hur man vänder en tidnings intresse för ett band. Ja. Du menar Cream Magazine den 15 februari? Där? Ja. Är det en klassisk artikel där? Den 15 februari? Ja, är det en klassisk? Jag ska se. Det brukar ju, på den här perioden så är de ju rätt och stora vissa artiklar som kom då. Att det kunde vara ett uppslag plus en extra sida, att det var 3 sidor och sånt här. Det är ju så här nu i efterhand som jag sitter och tänker, varför behöll man inte tidningarna intakta? Varför rev man sönder dem för? Men jag vet ju varför man gjorde det. 16 så är de i Missoula i Montana med Point Black och det är en arena som tar 8089 och det är 4300. Jag vet inte om de har kanske inte så stor fanskara i Montana. Men Montana ligger inte det en bit in i landet någonstans där? Jo, är inte det så här, det är lite mer... Det är cowboy-stället. Det är cowboy-stället? Okej. Men vad är det för konstig bild du har här på Point Black då? Vad är det för konstigt? Det är en del av affischen, men jag har inte mer. Men kolla, det är de som är UM-students får billigare biljetter. Okej. Underminer. Okej. Häftigt. Ja. Men det verkar vara en stor affisch. Det är en stackars fot där nere. Jag tror att den är trekantig. Nej, det måste fortsätta uppåt på något sätt. Det där. Ja, det är den bild jag har i varje fall. Ja, jag tror att det är en fyrkantig affisch. Det är bara att det är nedre delen. Eller Roger. Ja, den ena hörnet där. Ja, så kan det vara. Ja. Okay. Och den dagen så skriver ju Village Voice en artikel om Kiss också. Du ser, Bernt, Village Voice till och med. Nej, men Village Voice är ju lite så här på den här tiden en känsla, lite hippiekänsla över den. Och sen så var det ju som så här att det fanns ju vissa medlemmar som hittade vissa medlemmar i Village Voice. Det får vi inte glömma bort. Ja, det är en bra tidning. Så att för alltid så nej men den och fan, det fanns en till
såna här tidningar som man till och med kunde köpa i Sverige på import. Så här fult jävla tidningspapper, men otroligt maffig. Jaha, okej. 8 februari, tyska Bravo skriver en artikel om Kiss. Häftigt. De har ju haft artiklar nu. Har de ju märkt att det finns en publik i Tyskland som vill veta om bandet, och vi svenskar samlar ju på de där artiklarna i efterhand. Fått dem där. Fast man inte kunde något tyska överhuvudtaget. Men hur mycket tyska försökte man inte lära sig under den här tiden? Jag tillhör en av dem som... Jag använde mig till och med till en sån här tyska kurs. Kom dit och så insåg jag det. De kan ta sin grammatik och stoppa upp någonstans. Ja, men du kunde ju ha läst det i skolan ju. Ja, men jag kan säga så här. Jag hade ett val. Antingen så kunde jag välja mellan teknik, maskinskrivning eller tyska. Och jag valde maskinskrivning. Så man har det här. Ja. För man visste ju inte då att alla skulle bli såna här datornördar och kunna skriva med alla 10 fingrarna. Nej, men jag brydde mig aldrig om texten. Jag var mest intresserad av bilderna i tidningarna. Ja, men då... Bilderna var viktigast. Ja. Jag har missförstått Kiss alltid. 20, det är då de sätter sina fotavtryck utanför den här ground. Ja, det är de där klassiska bilderna. Precis. Med de här röda... jag vet inte exakt hur... Det finns roliga. Folk kan se jätterolig ut. Han svullen i ansiktet och allt med. Han kanske har halsfluss där. Står ju utanför Hollywood Vaxmuseum också där. Ja, det finns mycket roligt på den där. Första då ligger Alive på 37 plats. Rock Around Night ligger på 57 på Cashbox. Och nu har de ramlat bort från Billboard topp 100. Stackars. Ja, och sen 22 februari så flyttar de fram en konsert i San Bernardino. För de satsar ju på 23 och 24 så har de ju 2 konserter på The Forum i Los Angeles. LA Forum. Ja. Med Montrose som förband på bägge två. Ja, det är stort. Och det är en arena som tar 18 679, men den är lite luddig den där siffran. Okej. Ja, för den vet vi inte riktigt om den stämmer riktigt. För det kan finns kan det ha varit många gratis på den konserten? Nej, det är 16 283. Det är det på bägge konserterna. Så de verkar vara slutsålda. Okej. Det kan ju vara att scenen är på ett visst sätt. Ja, det kan det ju vara. Det kan så att de inte fick plats eller vad det nu är för någonting. Och sen efter en konsert 23 så har de ju ett party igen då. Där man ska ta bort masken och vilken mingeldate du hade haft där, Bernt, om du hade åkt dit. Unmask yourself. 14,5 år. Det hade varit någonting det. Hade ju... Du ser ju bilden, det påminner ganska mycket om jeans sminkning på något sätt. Det är jeans sminkning lite åt det hållet. Champagne 2 ton buffé. Det där hade varit något för 2 ton buffé. Herregud, du hade ju inte haft tid med brudarna. Du hade ju bara tittat på buffé. Nej, men så mycket mat får inte plats i min mage. 2 ton, vet du hur mycket det är? Det är 2 pall. Det står ju this mask and this mask alone will admit you and your giga. Du måste ta med det där masken för att komma in. Ja, det här är ett inbjudningskort. Det är ett inbjudningskort. Det var lite häftigt. Ja. Och det här är ju inne på Forum alltså. Tänk om du hade upptäckt Kiss lite tidigare. Hade du kunnat vara på den här 2-tons-buffén där. Ja, det hade jag kunnat vara. Ja. Och så hade du varit besviken för de har ingen kinesiskt friterat. Men du ser, det är ett samarbete mellan konsertpromoterna och Casablanca Records som gör Casablanca Records och Pacific Presentations. Och Fun Productions. Det är Fun Production och Pacific som arrangerar de här konserterna. Ja, det är häftigt. Det är otroliga konserter där. Okay. Precis. Och 24 skriver ju The LA Times en artikel om Kiss också. Sen 26 då är de i San Bernardino. Det var den konserten de ställde in dagen innan Forum.
Och då är det Montrose och Point Blank som är förband och det är 7 500. Det är slutsålt där. Oj. Och så får Los Angeles Times skrivit en recension av konserten, står det där. Ja, Som i var... Los Angeles, ja. Mm. Och Circus Magazine har ju en artikel om Kiss och Tyska Bravo skriver också en artikel om Kiss. Ja, då båda igen. Man har märkt att man säljer. Det säljer helt absolut. Man får inte glömma bort heller att Bravo är en veckotidning. Ja, men de är lömska. Ja, de är tjock som fan också. Så att det är bra grejer. Och så Ja. 27 sen är de i San Diego med Montrose. 13 577 och det är slutsålt. Snygg affisch, klassisk affisch med blickstramar och vad är det där nere? Någon jävla ljusglobar eller vad det är för någonting med explosion i. Det ser ut som popcornskålar. Nej, det ser ut som risskålar. Nej, det är någonting som exploderar. Det är en explosion så här, på de där. Det är häftigt. Och Hotter than Hell-bild har de på det där. Man blir lite chockad när de har helt andra dräkter på sig när de uppträder. Fast det har de väl sett på live-skivan där så förstås. Då. Men det var ju den 27, men du ser ju där, det är någon som har skrivit dit 22. Som var originaldatum 22 februari 76. 28 sen då når ju Alive 54 plats och singeln är ju helt borta både den är borta. Cashbox och Billboard nu. 29 då är de på Memorial Center Arena i Honolulu på Hawaii. Och kolla det förbandet säger jag bara. Booga. Det är en komedigrupp från Hawaii. Booga. Ja. Okej. Vi ska inte ha några fördomar om Booga. Jag har lagt med en ljudinspelning på dem. Alltså du har lagt med en ljudinspelning om Booga här nu. Jag hör ingenting. That's what Blossom said too, Farah. Anyway, after that, I took her for go eat cow down Zippy's Drive-In. We went buy 2 bowls of chili corn carne. We would eat the cow. Then after that, I was going to take Blossom home. But Blossom wanted to go see the lights of Honolulu during the night time. So she went down me, drive up to Tentless Drive, go park by the lookout, which I did. I would park the car by the lookout. I would turn on the radio. But my father told me no go turn on the radio because run down the battery. But I had Blossom with me, so I would turn on the radio anyway. De kör någonting som heter Kanaka Comedy, som är en lokal hawaiisk humor och satir. Kommer vi förstå den överhuvudtaget? Ja, jag vet inte, jag har inte lyssnat så mycket på det, om jag ska vara riktigt ärlig. Men att de åker till Hawaii i alla fall, det måste ju vara dyrt för fan. Affischen är ju rolig i alla fall. Ja, det är en arena som tar 8 500 i varje fall. Jag vet inte hur mycket folk det är där, men om Booga är någon jättestort... så kan det ju dra. Ja. Men det värsta är att de har ju en till konsert på Hawaii sen. Ja, men det är inte riktigt en konsert. Det är egentligen en spontan jam session. Det är första match på The Steps på Hawaii. Där medlemmar från någon Leos Rock'n'Roll Rose Show, ett lokalt band. Så Kiss var osminkade. Så Gene Paul Ace spelade, Trent Doving spelade trummor, Brian Douglas keyboard. Och så släpper man ju singeln Shout It Out Loud i USA den dagen också. Men den där spelningen, varför spelar man osminkade då? Man vill ju inte synas. Nej, men det var bara en spontanspelning. De var väl där och käkade någonting och så var det en lokal band. De bara gick upp. Det är ungefär som när de besökte restaurang Räka. Då fick de för sig, istället för att gå och lägga sig i pennan som Ace gjorde, så går man upp och jammar lite här då. Men vad är Peter Criss? Var han sur på hotellet då? Nej, ingen aning var han är någonstans. Så att... Så det var bara en enda spelning i Hawaii. Man flög dit ett antal timmar för att spela en spelning. Otroligt. Ja. Häftigt. Ja. Och sen 2 mars så är de i Hampton i Virginia och där vet jag inte förband eller hur mycket folk det var. Nej. Får jag då fråga en sak som är lite geografiintresserad? Ni är medvetna om var Hawaii ligger? Ja. Och ni är medvetna om var Virginia ligger? Ja, det är långt. Och då undrar jag,
Han de fram? Ja, de tog morgontåget, morgonflyget. Ja, jo. Och då undrar jag en annan sak, nämligen deras scen. Ja. Har det verkligen hunnit fram? De hade ju inte så mycket scen på den tiden. Det var ju en ljusrigg och... Jag ska titta om jag tror inte det finns några bilder därifrån. Jo, det gör det visst det. Från Hampton, Virginia-konserten där. Nej, alltså i Honolulu, det finns, jag har bilder med. Jag ser bara liksom Kiss trumset och så är det en bild på Gene. Man ser inte hur scenen ser ut där. Nej. Så de kanske har haft en enklare scen där borta. Ja, det får mig. Jag var bara lite så här nyfiken. Jag tänkte, det är en jävla bit ifrån Honolulu till Virginia. Man får offra sig lite. Ja, fast de var ju faktiskt de åkte inte från Virginia, de åkte från Kalifornien 27 februari och 29 i Hawaii. Så det är en dag emellan liksom, så att det är nog inga problem. Ja. Men den 1 mars var de ju på den här ölgigget som du sa. Så det är inte en dag emellan. Jo, men det är ju dagen efter när de är i Hawaii. Hawaii är 29 och sen spelar de den där ölgigget 1 mars. Ja, och 2 mars är de i Virginia. Jaha, du menar så? Att Ja, det var så vi menade. Jag bara, vad fan fick ni Virginia ifrån? Ja, det var så vi menade. Det var där Bernt reagerade, att det var en lång sträcka. Ja, för ingenting där det inte finns några siffror så spelar de den konserten. Det finns biljett därifrån. Ja, det är det som är skumt alltså. För det är inte många ställen de har tagit upp den här på. Nej. Så det är lite osäkert. Det får finns vara lite, en biljett därifrån. Men det får vara lite öppet då. Ja, absolut. Jag Okay. ska inte äta gift på att den har genomförts som jag säger så. Då. 3 mars, US Aquarium Weekly skriver en artikel om Kiss. Och sen 4 mars, så är de i Oklahoma City med Mountain Smoke. Och det är 3200 pers där, det är slutsålt. Och det är sånt här band som du gillar också. Bluegrass, country rock, southern rock. De jämförs med Poco. Och vilka är det då? Det vet Bernt vilka det är. Det är country rock. Man tror att det är tufft när man ser omslagen på deras skivor. Och så lyssnar man så tänker man, nu tog jag nog fel i alla fall. Ja, okej. And I have not been known as Saint San Joaquin. I just assume right now, pull on over to the side of the road. I'll show you what I mean. Na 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 na. Na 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 na. You are your woman more than anyone I've ever known. Men det var slutsålt i alla fall. Ja. I Oklahoma City. Det låter cowboybälte. Oklahoma. Man har ju till och med gjort en musikal om Oklahoma när det begav sig. Det är verkligen högt och lågt på deras konsertaffischer. Alltså. Ja, men det är spännande affischer det där. Ja, då reser vi vidare sen. Ja. Då drar vi till 6 mars. Då är de i Lincoln i Nebraska med Boss Skaggs som förband. Och det är 8056 och det är slutsålt. Det är 8056 där. Oj, Boss Skaggs är inte hårt det heller, men det står soft rock / poprock. Precis, jag har lyssnat på Boss Skaggs. Det behöver man inte göra. 3 a.m. is me again, wouldn't you know? Things would have to end this way. I did my best, the perfect guest knew when to go. Perfect, you knew when to stay. Come on, tell
After all this time now, ain't it clear? I've been waiting just for you. Bob Skaggs är till en utav Bernts stora favoriter här. I er fantasi. Ja. Och den dagen så ligger ju Alive på 93:e plats. Och Cashbox skriver då har en bild på Kiss på omslaget den dagen. Titta, Oj. artikel, betalad och så går man upp sen. Ja. 8 mars, då är man i Tulsa i Oklahoma med någon band som heter Electromagnet som förband. Och det är typ någon jazz fusion, progressiv rockband. Ett instrumentalt band. Och det är sittplatser, reserverad sit. Ja, och det är en arena som tar 11 300. Jag vet inte hur mycket det var där. Och tydligen så har ju konserten avbrutits i förtid för det var någon som kastade ölflaskor på Peter. Nej. Så Slog sönder en del av Peter trumset. Det måste varit en jävla hård flaska i sådana fall. Det där. Och många säkert. Ja. Stackars Peter Hårt. Crister. Sånt där är läskigt när de kastar grejer. Ja. Det är inte så ofta det händer på Kiss-konserter. Men det finns, jag såg en dokumentär att det finns vissa ställen i USA där det är fortfarande än idag vanligt att man kastar grejer. Ja, jag vet att vissa scener sätter man ju upp typ hönsnät framför scenen. Men det är ju farligt det där för fan att kasta grejer. Ja, men det finns fint exempel på det. Jag tycker ni ska titta på filmen Blues Brothers från 1980. I början på filmen så utger de sig för att vara Proud Boys. Och så åker de och spelar. Och där, precis som du säger, Roger, där var det hönsnät. För det var vinerflaskor omkring dem. Men då säger de på stället att det är kutym. Vi gör så här. Ja, men det är farligt när man gör så där, tycker jag. Jag tycker inte det är okej. Det är helt hål i huvudet, alltså, om jag ska vara riktigt ärlig. Det är inte okej, för det kan hända så mycket skada som man inte har räknat med överhuvudtaget. Jag menar, vi sitter ju inte och kastar ölflaskor på varandra. Nej, det skulle aldrig falla in. Nej. Överhuvudtaget. Ska vi köra vidare? 11 mars då är de i Huntington, Alabama med ett band som heter Albatross som förband. Och det är ett progressivt rockband från Illinois. Men det känner jag igen namnet Albatross. Jag tror att det är något Bernt har i sin skivsamling. Nej, Albatross var ju ett namn som Kiss funderade på skulle heta från början. Ja. Men har inte Bernt Albatross i sin skivsamling? Jag inte någonting. Va? Jag är osäker. Ja, jag säger inte nej för det törs. Men de har använt Rest to Kill promomaterialet i alla fall. Ja, och det är en arena som tar 9559 och det är slutsålt. Vad betyder pucker up? Pucker up, here comes Kiss. Betyder det se upp, här kommer Kiss? Vad betyder pucker? Vad betyder det ordet? Det vad Bernt håller på med så kanske du förstår. Pussmun och här kommer Kiss. Just det. Är du säker på det där, Bernt? Det där måste vi... Nu är du ute på... Läs första raden som står under bilderna. Jaha, det är ungefär som att puta. Ja, och vad var det jag gjorde för någonting? Puta med läpparna så kommer Kiss. Ja, puta, här kommer en kyss. Okej, ja. Vad bra att du uttalade det på det viset och inte så det blev putta. Nej. Putta mun. Puta, det står ju puta. Ja, man kan uttala det som putta också. Ja, men det... Och sen var det med i Tyska Bravo igen. Tyska Bravo har hittat en kassako här. Ja. 12 mars är de i New Orleans med
Van Wilks heter de, inte det som står där. Van Wilks. Och det är ett amerikanskt bluesrockband. Aha. Och det är 3 500 personer där, så det är slutsålt. Har inte hittat någonting med dem, förutom en bild bara, men inget ljud. Nej. Men då är det Louisiana, det är ju såna här kräftor, de äter såna här kräftor där också. Kreol. Ja, fast då är det en helt annat sätt att äta kräftor än vad vi gör. En helt annan kryddblandning. Vad gör de då? För de det äter är lite kryddigare. Aha. För att ingenting för dig, Bernt, för du äter inte vuxenmat. Så att det är ingenting för dig. Så gör det inte mer intressant, för du kommer i alla fall inte äta sånt. Nej, men det är kycklinglår, friterade, det är jättegott. Ja. Ska vi gå vidare? 13 mars i Mobile, Alabama. Då har en Dr. Feelgood som förband. Ja, de klassikerna. Och det är en arena som tar 3000 pers. Jag har inte antalet där, så det är ingen jättearena direkt. I Alabama, det är ju sådana här sydstatsrockare där. Då kommer den där sydstatsflaggan igen vimlande där och blåser och har sig. Men en fråga, Bernt. Har du koll på Dr. Feelgood? Om de låg liksom, var de poppis här eller inte? Nej, jag tycker det här bara är konstigt. Kan det möjligtvis vara som så, nu gissar jag, att det finns ett amerikanskt Dr. Feelgood? Nej, det är samma Dr. Feelgood. För att det här är den grejen som jag tycker är skum. För att de, precis som det står också, de var kungar i Storbritannien. Varför skulle de åka iväg och vara med på en enda konsert? Ja, Bernt, de kanske var på turné med andra band och så fick de förfrågan, ni var med förband här. Och likadant som Kings of the Sun åker från Australien för att vara med på Europa-spelningar. Fast de sig själva, Bernt. Ja. Tänk till lite. Nu får du vakna till ur din mellokoma där nu. Ja. Sa du korslagda? Nej, jag har inte sagt något om korslagda. Men Dr. Feelgood, alltså, det känns som att det är ett stort band. Eller blev det? Jag vet inte hur de låg till. De gjorde väl, det var väl... Jag har några plattor med. Eller blandade jag ihop det här med... Dr. Feelgood, är inte det mer poprock? Det är deras album från 90. Ja, är det 90 eller 90? Men Dr. Feelgood är ju... Jag vet att Johnny, min barndomsvän, gillade Dr. Feelgood och det förstod jag aldrig, för de var mesiga, tyckte jag. Och det är lite mesrock. Ja. Dr. Feelgood, är det han med ögonlappen förresten? Nej, det är Dr. Hook. Det är Dr. Hook med ögonlappen, just det. Ja, och de har ju precis som ett annat brittiskt band som var producerat av Nicky Chinn och Mike Chapman. De har haft en jävla hit. Och i Dr. Hooks fall så är det... Men jag har den här plattan med dem från mitten på 80-talet och då tycker jag att det är riktigt schysst rökarrock på dem. Så att... Men det där är väl ett band som kom och gick, har jag för mig. Typiskt 70-talsband. Nej, som jag sa, jag har några plattor från mitten av 80-talet med Dr. Feelgood. Föll de fortfarande då? Då måste de ha uppträtt på Sweden Rock också, tror jag. Säkert har de blivit bokade, eller till den här Time to Rock. Det är ju sådana band. Ja, vi bokar Dr. Feelgood. Så står det 5 tappra själar där fram. Vad bra det här är. Jag trodde aldrig, men det var en ful affisch. Ja. Vad hände med Kiss-loggan som är så snygg? Är det någon som inte tyckte om de här blittrarna? Den här Kiss-loggan påminner lite om den loggan som de använde i Cadillac faktiskt. Den påminner lite om den. Ja, ful som fan är den. Ja.
Uff. Ja, den Va? dagen så når ju Alive 94 plats och nu går ju Shout Out Loud-singeln in på 89 plats på Cashbox, men inte på Billboard. Man Vad kan det bero på? Man har släppt singeln där alltihopa. Ja, och Billboard ja. skriver ju en recension av singeln den dagen också på Shout Vad Out. var det på B-sidan på Shout It Out Loud? Kommer ni ihåg det? Var det Sweet Pain? Alldeles rätt. Sweet Pain. Ja. Du hade alldeles rätt. Sweet Pain var baksidan där. Men varför valde man att släppa Shout It Out Loud? Är det den starkaste låten på skivan egentligen? Den var väl enkel, kan jag tänka mig. Ja, eller så, man trodde att det skulle bli som Rock'n'Roll All Night. Det kommer ett datum lite längre fram här, så svarar nog på den här frågan. Okej. Då låter vi det vara öppet och så fortsätter vi resa. För nu kommer årets snyggaste affisch. Oh ja! Det här är fina grejer. 14 mars i Memphis, Tennessee, med ett band som heter Target som förband. Och det är ett hårdrocksband som har rötter i Memphis. Och det är en arena som tar 11 000 och det är 4 361 personer. Det är Systarsrocker som har svårt att... Det här är nog bland det fulaste jag sett någon gång som affisch. Ja, så han sångaren Jimmy Jemison, han blev känd som frontfigur i bandet Survivors. Han började i Target. Jaha, då vet vi det. Han kan ju sjunga. Men den här affischen, den är ju väldigt... Jag älskar den här bilden på Peter Criss. Där han ser ut som någon jättekonstig lurvig sak. Vad har han på huvudet? Ja, men han ser ju ut som så här Killer Clown-film eller något. Vad heter de här clownbanden? Insane Clown Potus eller något sånt där. Nej, men det här är fina grejer. Och sen, det bästa Titta av allt. Titta på Paul, han är svullen, han har tandvärk till och med på sig. Ja. Men här kan man inte, man måste skriva och be att få biljetter. Det tycker jag var mail lite... orders only. Ja. Det var fina grejer. Ja. Och alla platser är reserverade för $6, kan man tänka sig. Ja, men det här är ju Memphis, det är väl ett gammaldags. Det är men sen ska man då beställa alla biljetter, så lägger de på 25 cent per biljett för hanteringen. Ja, så att det är fyrskott. Ja, det är den fulaste affischen vi har sett hittills i alla fall. Ja. Jag tycker den är spännande. Du tycker det är spännande? Ja, alltså de har gjort allting själva. Loggan har de gjort själva. De har men loggan är väl inte tokigt? Den är ju inspelad utav första Kiss. Ja, den kan jag köpa. Jo, lite fet på vissa ställen. Ja, men det är fortfarande de har gjort en egen Kiss-logga. Men Kiss-gubbarna ser för jävliga ut. Ja, men det är för att man klippt ur dem och klistrat in dem igen. Nej, de har ju tecknat dem helt och hållet, ser du väl, Bernt. Det är ju egen tecknat. Men om ni tittar på Kiss-loggan på K, så är det 3 punkter på den långa stapeln och 2 på de här pinnarna. Ful som fan är det, alltihopa. Usch. Den där skulle alla Kiss-samlare ha på väggen. Clifford, hitta affischen och sätta upp den på väggen. Fy fan, den är så ful och anskrämlig. Ja, den är nog värd några spänn, den som har den. Peter Criss är ju ursnygg där alltså. Han har solglasögon, ser det ut som. Nej, nu ska vi inte håna den där affischen med, men den var ful. Ja, 15 mars släpper man Destroyer. Stora underverket kommer här. Ja, vad händer då?
Nej, Man släpper albumet. Ja, men man släpper albumet. Okej, man gör en pressrelease och skriver nu släpper vi Kiss nya album. Destroyer. Punkt. Största plattan vi gjort någonsin. Ja, för sen den 18 mars så ställer man ju in en konsert i Greenville och 19 mars ställer man in en i Macon i Georgia av okänd anledning. Ja. Så det kan hänga ihop med skivsläppet att de ställer in dem där. Okej. 19 så... Ja. Jag har noterat i sydstaterna det här vi är nere i. Ja. Men nej, Lakeland är ju i Florida. Nej, vi har inte kommit det är till sydstaten, Florida. Det där, vi har inte kommit dit än. Okay. Nej, men däremot så när de ska ta sig mera högerut, då hamnar man ju i Florida såklart. Ja. Och 19 mars så kör ju Upbeat Magazine skriver en artikel om Kiss. För sen är vi ju då den 20 mars då på den här Lakeland. Det här vill jag ju höra. String, och det vad hette förband? Lakeland String Quartet. Och det är ett lokalt orkesterensemble som Bill Aucoin hade bokat för att skapa en kontrast till Kiss. Det där vill man ju höra. Vad hade han flummat till sig där? Jag vet inte. Hade han sett någonting speciellt i orkestern? Ingen aning. Tänk om det är ett band som spelar Kiss-låtar just för den kvällen. Ja, det vet vi inte. Nej. Men det är en arena som tar 10 000. Men det är fortfarande live-turnén? Ja. Ja, okej. Det är 10 000 där. Den tar ju 10 000 arenan. Så. Lakeland String Quartet, okej. Och live ligger på 91 plats och Shout Out Loud går upp på 75 på Cashbox. Den har inte gått in på Billboard än. Nej. Det är ju märkligt, visst är det? Det kommer, Bernt, det kommer. Ja. Du är inte oroa dig. 21 mars är de i Miami, Florida med 38 Special som förband. Det kan ju väl inte vara någon riktig Kiss-stad, Miami, för dem egentligen. Det är ju spansktalande mycket och kubaner och sydamerikaner. Det är inte Kiss. Marco. Big Bumpsen, Big Hips. När släppte man alla politiska fångar ur fängelset på Kuba? Jag har inte koll på vilket år det är, men jag tror att det här... Ja, men det är Florida, det är väldigt speciellt. Jo, men det är ändå en arena som tar 6 000, det är 5 000 där. Ja, och det är konstigt. Ja, och under biljetten har ni antagligen svaret på varför de släpper Shout Out Loud först. Aha. Ja, det är första gången de sjunger Shout It Out Loud med där. Kända datum ska vi poängtera. Okej. 38 Specials, de har väl släppt skivor till Europa, eller blandar jag ihop dem med något engelskt band? De är amerikaner och det är country rock. Fast lite tuffare country rock. Där är han har skrivit här rockband i stil med Lynyrd Skynyrd. Och Lynyrd Skynyrd är ju inte tuffa. De är lite tuffare skulle jag säga. Ja, för Lynyrd Skynyrd kan ju bara spela samma låt i 20 minuter. Där nere, Miami är ju väldigt speciellt om man säger så. Så att Trump är ju inte så förtjust i den staden. Nej. Överhuvudtaget Florida. Men han bor ju där med sitt Mar-a-Lago. Ja, han är inte förtjust i det håller på att bli.
För här är det ju första gången shoutout som vi vet om. Och det är inga andra låtar från Destroyer. Men det är lite roligt att Shout It Out Loud spelas på Alive-turnén. Det är lite roligt om man tänker så. Att det är Alive-turnén och så stoppar man in vår nya singel Shout It Out Loud. Men man kör inte Sweet Pain. Nej. Det är inte en sån låt, Marco. Fan. Det hade varit häftigt. Så här Gene Simmons läskig. Ja. Okej. Ja, 24 är de i Philadelphia med bandet Rocket. Då har vi flyttat till norra regionen, Philadelphia-soundet som finns där. Ja, men det är 3 dagar efter, eller 2 dagar efter, så då hinner man ju. Och det är en arena som tar 11 500 och det är 9 871 där. Och de här Rockets, jag vet inte om det här är samma Rockets som är med sen på Rock'n'Roll Over-turnén eller Love Gun-turnén. Ja, det kan det väl vara. Det finns väl ingen som döper sig till det annars. Energisk rockband från Detroit. Tung, bluesig rock'n'roll. Shape I'm in, I can't sing, I ain't pretty, and my legs are thin. Don't ask me what to think of you, I might not give the answer that you want me to. Oh well. Här var en annons. Ja. Läs annonsen. Läs den inrutade delen för mig. Jag fattar inte. Om man köper en biljett till Kiss, köper man en biljett till Kiss. Eller? Vad står? Tickets for... Absolutely no tickets will be honored except those persons expressly for Kiss. Ja, men du kan inte komma dit med någon annan biljett. Nej, men det verkar som de har skulle ha en konsert i Cherry Hill i december. Och då kanske har gått ut någon information till dem att den biljetten ska gälla på den här konserten. Ja, just det har du rätt i. Så uppfattar jag det. Du får lämna tillbaks den och så får du köpa en ny band. Ja. Det står ju klart och tydligt. Du är ju duktig på engelska. Vad händer här? Nej, men ibland vill man tydligen inte förstå. Vi har förstått ingenting. Jag vet att du har lite svårt att förstå instruktioner ibland. Det har jag märkt när vi skulle installera någonting. Men titta vem som är konsertarrangör. Vem är det då? Högst upp. Jennifer Productions. Det är Dick Clark är med där. Då blir det bra. Han har alltid gillat Kit. Ja. Och Sparks. Ja. Men du ser, biljettpriserna börjar gå upp här nu. Nu börjar det bli dyrt att gå på konserterna. Nej, men det här siffran har varit på några konserter redan innan också. Det blir inte så farligt, 70-80 kronor. Det var ju det vad det kostade i Sverige också. Det blir fan inte så mycket. De har legat på $5-6 per konsert. Om man räknar med dåtidens pengar så är det väl... Ja, det är billigare än idag i alla fall. Ja, absolut. Med inflation och sånt där så kanske det motsvarar 200-300. Så är det fortfarande billigare än vad det är idag. Ja. Då hoppar vi vidare till 25 då. Då är de i Jonestown i Pennsylvania med T-Image som förband.
Det är mycket populärt med sådana här jävla bluesrockband. Var det inne på 70-talet där? Ja, i alla fall i Pennsylvania, det vet jag. Där har vi ju ni hade nog inte kontakt med henne, men Bernadette Balash. Hon bodde i en liten stad som heter Latrobe i Pennsylvania. Och jag blev introducerad i slutet på 70-talet, eller i början på 80-talet för all musik som fanns där. Fy fan vad mycket sån här bluesrock och countryrock och country och fan och hans moster. Men det finns en del delstater där det är jättepoppis i. Man skulle ha en hatt på sig, en stor jävla hatt. Det fanns en rolig anekdot du har skrivit här, att keyboardisten jag tänkte precis ta det. Don Hitchkins skrev senare hitten för Rod Stewart, bland annat Do You Think I'm Sexy? Och det är ju i samma veva här, det är ju väldigt nära här precis. Ja, den kommer ju... Kommer inte den skivan 76 också? Men den är ju så jävla sönderspelad. Låten, hitsen på den. Men är det den som är sen Aja Baja? Va? Att det är en stulen låt? Rod Stewart har en stulen låt. Ja, men inte det Sailing? Det är antingen Sailing eller Do You Think I'm Sexy. Det är någon av de här stora hittarna som han har fått Aja Baja för och så kan det vara. Och jag tror faktiskt att det är Do You Think I'm Sexy. Ja, det kan vara jag vågar så. inte svära på det, men det är någonting som hände där och så fick de göra upp i godo. Ja. Ja. Bernt, vet du vilket band Buddy Miles är? Det visste han inte. Nej, alltså jag satt och sög på vad det lät. Alltså det låter som ett jazzband. Det låter som ett jazzband. Vad hittar ni det namnet då? Buddy Miles då? Längst ner i anekdottexten. Aha, okej. För trummisen har tidigare spelat med bandet. Det var därför om du visste vilka det var. Det var därför det där visste jag inte. Men om vi tittar på affischen där. Har ni sett vilken bild de har där? Ja. Den är alldeles ny. Den är ganska ny. Den är ovanlig dessutom. Det här klassiska när man tittar ut genom... Den är det väldigt roligt påhitt tycker jag. Att man tittar ut genom USA och sådär. Det är väldigt roligt påhitt tycker jag. Inside looking out. Just det. Fan, det har inte jag tänkt på att USA fan de tittar ut i. Ja, för att Kissnörs-loggan baseras på den. Det var den jag fick idén när jag gjorde den här första. När Sverige, då ligger Sverige. Och så tittar Kiss, då har jag snott samma poser, så tittar Kiss ut genom Sverige. Om ni har reagerat på det. Det fanns en bild på Kissnörds väldigt tidigt där den drevs av Johan Wallin och han ville ha så här huvuden. Då gjorde jag huvuden på den tiden. Nu gör jag inte sånt längre till någon annan än mig själv huvudet. Så. Eller de sajter jag är engagerad i. Men då använde jag Sverige och jag tror att den trycktes med på t-shirt. Jag har en t-shirt där de tittar ut genom Sverige. Sådär. Det stämmer. Det är ett liggande Sverige då. Precis. Ja, då tar vi 26 mars. Då är det med Harrisburg, Pennsylvania med Artful Dodger som förband. Och det är slutsålt där. Det är 13 000 pers på den här konserten. Är det här kärnkraftsolyckan kommer hända? Det är den staden, ja. I Harrisburg? Ja. Jävla tur att de inte var där då när det hände. För det var väl en 70-talshändelse, slutet av 70-talet. Men grejen är ju att för att citera Tage Danielsson, den var ju så osannolik att den aldrig kommer att äga rum. Så osannolik var den. Men han skruvar ju till alltihop. Ja, men det var efteråt. Ja, det var efter. Men Artful Dodger, de har ju alltså blivit kallade för världens bästa band som aldrig blev riktigt stora. Det är lite roligt. Jag tycker det är ett coolt namn. Men har vi musik på den där Artful Dodger? Ja. Okej, då får vi lyssna på bandet som är världens största band enligt Roger.
Nej, det är inte jag som påstår det. Roger påstår inte det, men de vart inte riktigt stora, säger Bernt. Men Roger tycker att det är världens bästa band. Så jag rätt nu? Nej, det är så. Nu sitter jag och driver med er. Men har ni kollat på vart de spelade någonstans? Jag gillar stället de spelar på. Farm Show, eller? Farm Show Arena. Ja. Det är bland kossor och lamm. Ja, det låter som en sån här rodeo-arena faktiskt. Ja, Harrisburg. Walnut Street. Sen en sån gammal grej man känner igen från förr. Please enclose self-addressed envelope. Ja, stamped self-addressed envelope. Ja, precis. Ja, det ser man inte idag i annonserna. Nej, det är borta. Skicka e-post. Ja. Japp. Då kör vi 27. Då hade de ett tillfälligt datum för en spelning i Utica i New York. Vet inte varför den varit inställd. Alive når ju 89:e plats och nu har den gått upp lite igen. Jaha, titta Bernt, du så räknade ut den. Och Shout Out Loud låg ju 64:e plats på Cashbox. Den har inte gått in på Billboarden. Nej, det är så märkligt. Vad kan det bero? Men Cashbox är ju första divisionen. Du måste först klara första divisionen och sen kommer du upp till andra. Eller andra division, sen kommer till första. Och 28 mars är de i Springfield med Artful Dodge igen och det är slutsålt. Det är 10 395 personer där och det här är sista spelningen på live-turnén. Aj. I Massachusetts. Vad säger Massachusetts? Massachusetts. Är inte det så här cowboy-ställe det också? Det låter som det. Det låter mycket cowboy över det här. Fast vi vet ju vilka det är som bor i Springfield. Är det familjen Simpson du tänker på? Ja, precis. Är det där de bor? Jaha, oj. Som jobbade på Harrisburg. Nu har du fått ihop det. Då förstår man att det vart som det vart. Du vet, han hade långt till jobbet så han var tvungen att sova lite i bilen. Ja, nej. Men det här blir den sista officiella, för egentligen sen i nästa block så är det ju fortfarande livescenen och kör både i Kanada och Europa. Men då har de plockat in Destroy. Nej, det är inte Allied. Det är pre-Destroyer-eran. Jaha, det är så det heter. Ja, pre-shows för Destroyer. Ja. Och alltså det är Destroyer-sång, mycket mer Destroyer-sånger. Här är sista spelningen på Alive och sen blir det European
vad ska vi kalla det? European Taste of Destroyer Unalive Tour. Ja. För de spelar ju först i Kanada. Ja, kommer jag ihåg. Ja. Och sen därifrån åker de iväg sen till Europa. Om jag inte är helt ute cyklar så tror jag att de har några Amerikaspelningar till där faktiskt. Men man kan säga att Alive-turnén pågick väl nästan, om vi räknar in det från Dress to Kill och allt det här. Det är väl nästan ett år det pågick. Ja. Hållde på där. Det skulle man ha tänkt om här när man går på första konserterna vi pratade om 75. Det var inte mycket folk då. Nej. Och nu är det ju väldigt mycket och det är utsålt. Det här blir tufft att få biljetter. Ja. Du kan inte göra som Bernt, vänta till sista sekund som han är specialist. Vänta, det är alltid någon som blir sjuk, Marco, och det vet du. du. Det är alltid någon som blir sjuk. Tänk på det. Det är Bernt som har sagt, det är alltid någon som blir sjuk. Det kanske ska trycka på citat på en t-shirt. Det är alltid någon som blir sjuk. Känner jag någon som gör t-shirtar? Det kanske jag gör. Ja, du får ta kontakta. Du kan kontakta dem. Men jag tror på den här tiden så var man nog tvungen att köpa i förväg liksom, för att garantera sig en biljett. Ja, du kunde nog köpa på konsert. Det kan du ju göra. Det har man alltid kunnat göra. Ja. Här var det ju, på något ställe så var det ju mail order only. Det finns aldrig en konsert som det inte finns biljetter till. Det är som Bernt säger, det är alltid någonting som fubblar och fibblar på något sätt där. Ja. Den här dagen så hade ju tyska Popfoto hade en poster på Kiss i sin tidning. Vad är det för tidning? Popfoto? Är det en konkurrent till Bravo? Popfoto? Den är lite mer musikmässig. Bravo är ju en ren ungdomstidning. Om jag de har ju en artikel hur du använder kondom och liknande. Och sånt här. Och så finns det en bild på hur man använder. Ja, hur man gör. Ja, de var aldrig rädda för att visa det. Bravo var väl jag kan tänka mig när Bullen-redaktionen kom på så tittade man på tyska Bravo. Det här är en bra koncept att göra Bullen på. Det är aldrig den som är med på bilden som har skrivit frågan. Nej, men det var vi ska säga Popfoto. Jag har någon bild där med Kiss på omslaget. Och sen är det någonting om Muhammad Ali i samma tidning. Och det är någonting med Sweet. Och sen är det träningarna inför olympiska spelen. Det är typiskt tyskt. Fast då kan det vara bra att känna till. Vad var de olympiska spelen 1976? Är det någon som minns det? Här ser jag de här tidningarna. Herregud vilka bilder det var. Ja, det här är ju så sexigt omslag så, Bernt. Titta här, vilken farbror. Oj. Ja, det är fina. Ja, men det där är den tidningen jag pratar om. Så att, har vi... Men är inte det där en känd gubbe i något band? Är det inte där Uriah Heep-sångaren eller något sånt där? Dave... Jag vet bara att Kiss David Byron. Det är väl något Uriah Heep eller sådär. Hår i bringa. Ja, det kan det säkert vara. Men han var väl sexig på sin tid. Jag vet bara att Kiss var på omslaget 76. Ja. Kiss var på omslaget 76 som jag minns rätt. Ja, vet du vem som var på omslaget 74? Titta! Alvin Stardust. Ja. Herregud. Marco förresten, jag tror att du behöver ett par Alvin Stardust-skivor till i din samling. Jaså? Herregud, vad är det med det? Bernt, lugna ner det här nu. Ja, men de här, hur många tidningar hade tyskarna egentligen? Bravo, Popfoto. Man hade Pop, fast Pop, sista P är spegelvänd så det står Pock egentligen. Ska vi se här, vad hade vi mer som jag kommer ihåg? Popfoto, Bravo Poster får vi inte glömma bort. Den kom 76. Det är något som heter Pop Rocky också. Det känns bekant. Ja, för tyska, det är mycket, det är en stor publik som de har i Tyskland. De är ju 50 miljoner eller någonting sånt. Och så tänk också att det var efter kriget, många hade gjort nya ungar, de ungarna hade växt upp nu. Så att det är många i den här generationen som köper tyskarna var väl samtidigt, har alltid varit väldigt nyfikna av sig på nya band och sånt här. Jag får den känslan när man läser deras tidningar att det var mycket nyfikenhet som var där. Dilemmat är ju
dilemmat är ju bara att under den här tiden så det var inte så många tyskar som tyckte att engelska var bra att lära sig. Nej, men det kan det ju vara. Det var ju många länder i Europa. Så nu... Nej, men jag ska säga att men vänta ett tag, Finland var ju värre. Det är ju helt jävla hopplöst. Tyska kunde man prata med finnarna. Ja, för de var ju med i det här gänget, de som skulle bli Überalles där. Jag tänkte säga, jag ska nog inte öppna den där dörren heller, den får vara. Nej, vi stänger Überalles dörren där. Ja, ska vi stänga avsnittet också då? Ja, var det slut, Thomas? Jag har inga fler... Ja, du har bara streck här nu. Ja. Så de tog en paus och vilade där sen. Du har ingenting vad Paul gjorde där, om han var dåligt och var ensam? Inga konserter, ingenting där. Ingenting? Nej, för här är ju sista, sen drar de ju igång i... Jag ska ha det lite osagt. Vänta, jag ska se vilket datum. Det blir i april, det blir jättestort ståhej med Destroyer och grejer och sånt här. Eller Roger, så får det bli en cliffhanger till nästa avsnitt. Ja, Destroyer, det blir spännande. Nu ska vi prata om den. Det kommer bli 7 timmar det avsnittet. Skivan som är allt för Kiss. Men den var inte så bra då. Inte när den släpptes så var det inte allt för Kiss. Det var missförstått och det ena det är konstigt. De kör några konserter i början av april i USA, sen är det Kanada som gäller. Det är en ganska lång turné de kör där. Häftigt. Man får inte glömma bort att Kanada är ett jävligt stort land också. Ja, det är ett stort land också, men det är mycket skog också. Man bor inte överallt i Kanada. Ja, Cliffhanger kan ju bli Europaturnén om det var bu eller bär egentligen. Ja. Men ska vi stänga lådan här nu då? Absolut. Och vi hoppas när ni var med på den här resan. Det var tuffa månader här. Ja. Och vi får ursäkta att Bernt far iväg i samtalet så mycket alltid och blir alldeles till sig. Idag var han laddad. Hur menar du nu? Ja, att du far iväg i konstiga ämnen hit och dit. Det vet jag inget om. Men det är förband som ingen annan hört. Men det är en viktig och spännande tid där i varje fall. Det är nu man börjar kliva mot men nu allt med Kiss är ju spännande, Roger. Ja. Till och med äldre är spännande, säger vissa. Det finns en liten intressant... Jag ville bara ta upp det här, för att jag tog fram den här skivan. Det här är Elton John. Det här är Captain Fantastic and a Brown Dirt Cowboy. Och som ni ser på omslaget så är det mycket som händer. Jävligt mycket. Och det är sån här vika ut-omslag. Jävlar vad lång den var. Den tar aldrig slut. Så. Och sen när man tittar inuti. Det är nu det kommer. Jag undrar när han lyssnar på den här senast. Är det massa lullull i den? Ja, det är lullull. Här har ni ett tjock jävla häfte. Det kanske inte framgår så mycket. Då har du texterna. Och sen annan tjock jävel här. Och som av en händelse så råkar det vara en serietidning. Oj, vad häftigt. När kom den där skivan då? 75. Samtidigt som Kiss. Kiss hade ju också serietidning 75. Den här seriestrippen där. Alltså det är hur mycket jävla skit som helst. Så att jag undrar lite grann. Jag påminner om live-bokletten. Nu ska vi inte... Kiss är alltid de som är påhittigast. Nej, allt gör Kiss först. Den påminner lite om The Originals-boken faktiskt, häftet. Ja, då var Kiss före. Ja. Ja, då ser Bernt. Försök inte här nu. Smutskasta vårt band. Jag skulle ju säga att det här var en trend just då, att man skulle göra plattorna. Okay. Ja, det får du säga. För tänk du så här, att vi hade många artister, fan det känns som jag upprepar mig själv, 2 album, turnera, skriva låtar. Det spelar ingen roll om det var Kiss, Sparks, Elton John eller vilka det var. Det var 2 plattor om året som gällde. Och då kom det ut mycket plattor, vilket i sin tur innebar att då måste man kunna fylla dem med någonting. Det kan inte bara ha musik, utan måste ha något mer. Och det är ju det här som är en trend just då, att det är utvikbara omslag. Det är grejer som ligger i. Allt ifrån kaffe till konjak eller vad man nu stoppar ner för någonting. Och
det hade också varit intressant, nu har vi en Kiss-podd, men det hade varit intressant att se under den här tiden, säg 73 fram till slutet av 76, innan diskot slog igenom helt och hållet. Vad fanns det för någonting i skivorna då? För jag tror inte att Elton John och Kiss var ensamma på att stoppa in massa. Nej, de var inte ensamma. Alla hade något dumheter i dem. Ja, men nu lämnar vi det här bandet. Ska vi ta paus nu? Nu tar vi en paus och så återkommer turnén med Roger här. Vi ska följa Roger när han följer Kiss fotspår där. Så att vi följer Roger och Roger följer Kiss. Och vi kommenterar och är dryga och allt möjligt hela tiden. Så att det är en spännande resa. Så att vi syns snart igen då. Eller hur? Ja, absolut. Inom kort. Ja. Hej då! Hej.